den här bilen. Jag såg någonting komma farande. Livestreamingen börjar snart, står det på YouTube. Nu händer det någonting på YouTube. Ja, du ser så bister ut. Så där, titta. Det verkar vara igång. Ja. Är vi live? Jag har ingen aning. Jag gör så här. Jag tar upp chatten här bredvid på min MacBook så kan jag se ifall någon ser. Är det någon som vet om det här? Har du utannonserat det på något sätt? Nej, jag kanske ska göra det. Det kanske. Ja. Stream! Jag vill fan göra det då. Här gör jag det. Instagram. Nej, men nu kom det någon. Erik Karlin är live. Jag tror att det plingar till i YouTube-appen hos folk. Dessutom. Ja, okay. Tror jag. Ja, man får ett mejl om inte annat. Eller jag får om jag har prenumererat på något. Jaha, det var så. Då skriver jag stream, skriver jag. Så det blir verkligen grilla här. Stream. Mm. Så om du tittar i efterhand på YouTube och undrar vad fasen håller han på med, så håller vi på att grilla streamar ifrån Nvidias live-tjänst. Så att jag har ingen aning om riktigt vad jag håller på med. Så att det är därför det inte är någon grafik. Precis som vanligt. Ja, exakt. Tobias Pettersson är här. Adam Nilsson är på plats också. Nu börjar det komma Eltis swag också. Hello queens and kings of Los Interwebos. Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Och jag är inte ensam. För du ser ju mannen, myten, Hitman, Agent 47 där rakt fram. Åh, jävlar! Jag kan inte hjälpa att jag har den här minen. Du har samma. Ja, oh, då kan jag förklara det för en gång för alla. Om du undrar, om du tittar i efterhand på YouTube eller tittar live nu och undrar. Men det ser ju väldigt grilla ut det här. Det är ingen grafik, det är ingenting som ser ut som det brukar. Och det beror helt enkelt på att det här spelet, The Hunter, Call of the Wild, inte supportar OBS. Jag kan helt enkelt inte streama med det verktyget utan använder Nvidias GeForce Experience och streama via den. Så jag hoppas att det funkar ändå. Men det handlar om The Hunter, Call of the Wild och kanske våran gemensamma på något sätt definitiva recensionsstream-ish kanske? Något eller? Sånt kanske. Hej Mats Nylund. Hej. För den som inte vet vem du är, kan du presentera? Det vet ju redan alla. Sebastian Rydberg skriver, halloj där Hedlund och Mats. Hej. Och så är... jag har gjort jag tog det dumma beslutet att göra en YouTube-serie med dig som vi gjorde varje vecka i ett helt jävla år med en simulator varje vecka. Simulator söndag hette den. Och den är, ja det är väl något så här, du vet, vissa hamnar på, du vet, ibland när man klickar runt på YouTube och så tar man så här nästa video, så hamnar man på något ställe som man bara, hur fan hamnar jag här? Och jag tror att Simulator Söndag är väl typ sådana. Det var videor. Den nischen vi la oss i, tror jag. Annars har jag skrivit PC Gamers 97 och gör podcasten Nördigt. Ja, så är det. Och jag har faktiskt, dagen till ära, skrivit en liten låt till dig. Oj, hör du, ska jag kompa på rådjursvissla? Ja, gör det. Ja. Hukar jag fortfarande? Det är därför jag är så kort. Ja. Okej, okay. Sådär. Oh, jävlar, vad lång jag blev. Är du kortare än vad jag är? Nej, men du ser kortare ut på min skärm. Jag tittar ju rakt in i din mössa. Ja. Okej. Okay. Tar jag upp en kamera och trycker på P förresten? Nu trycker jag P. Nej, då står du bara där och ser konstigt ut. Jaha, jag tog en bild på dig när du ser bister ut. I'm so young and you're so old. This Mats Nylund I've been told. But I don't care just what they say. Cause tonight I'll be your prey. You and I were meant to be on YouTube for eternity. Oh, please hunt with me. Mats Nylund. Tar du basstämman nu? Nej. Nej. Jag trodde jag skulle kunna lura dig in i. Jag har försökt förr, men jag går inte på den enkla. Det känns bra att vara tillbaka.
Ja, men du, men vi är tillbaka lite mer i HD än förra gången vi spelade Hunter. Ja, du, det kan man ju lugnt säga. Jag ska fråga chatten också, för jag ser att min moderator That Ingmar är på plats också, så det känns jättebra. Men ljudet, bilden, ser allting bra ut? Hojta annars. Ser ljudet bra ut? Ser ljudet bra ut? Det är viktigt. Jag har försökt uppa allting. Om du har såg min förra, om du har sett min förra stream utav The Hunter när jag körde lite själv, så skulle jag rekommendera att gå och titta på den om du tittar efterhand på YouTube. Den ligger i spellistan The Hunter här på min kanal. Och det var egentligen bara starten. Jag försöker se dig. Ninja omkring. Det var egentligen starten och mitt försök att komma igång. Men jag tycker att vi idag ska försöka komma in lite mer på vad... Först och främst vad vi gillar med Hunter, men sen det som vi faktiskt inte gillar. Jag måste ju plugga att du faktiskt har skrivit en recension till det här, vad jag förstår, till PC Gamer senaste. Eller ja, nu ska jag inte citera den, för den är inte ute än. Nej, det ska du inte göra. Men när det kommer, så plocka upp ett nummer av PCG eller kolla, lär väl hamna kanske på hemsidan om inte annat också. Ja, gör det. Köp gärna två nummer, för tidningen har ju gått indie. Tompa har tagit över den själv, så att han... Behöver stöd. Ja, och som sagt, media, tryckt media och media i allmänhet är någonting som har blivit väldigt viktigt senaste tiden. Jag vet inte varför, men det känns huge med media och bevakning av saker och ting. Ja, men det är något visst med papperstidningar. Jag hoppas att PC Gamer kommer finnas kvar för evigt, och den kommer ju göra om ni går ut och köper den. Ja. Men där kan du läsa Mats fulla recension. Men jag tänkte så här, Mats, fulla recension, vadå? Jag har bara tagit på folkis här. Har du byxor på dig ikväll förresten? Definiera byxor. Det kan inte vara så svårt. Går de över knä? Min avatar har byxor på sig, det kan väl räcka så. Gud, bilderna. Går de över knäna, benen på byxorna? Ja. Täcker de skinkorna? Ja. Och tvekandet var ju bäst i det hela. Ja, det är lite, det är gamla mjukser, lite hål i dem. Oj, det står Docs Outfitters på din jacka, har du sett det? Oj, det kanske gör på din också. Gamla goa, ja. Jag fick zooma in med kikan. Men gamla goa Docs som skickat art mail i The Hunter Classic, som det heter numera, när man inte lyckas hitta ett djur som man sköt. Just det. Men om vi börjar så här, vi går den här vägen att berätta först vad vi tänker hitta på att göra, och sen så pratar vi om vad vi tycker om med Hunter, och sen kommer vi in på det andra. Det andra, ja. Så vad hittar vi på, Mats? Vad gör vi? Vi kan väl gå en sväng, jag vet inte. Alltså, du ser lite förstoppad ut, jag tänker kolla på den här utedasset först. Men du, är jag brun? Alltså, nej, jag vet att jag är det i verkligheten. Du är den vitaste bruna människa jag känner på riktigt, men här är du ännu vitare. Nej, alltså, för grejen är den, det verkar vara en... Har du planterat här, någonting? Man kan ju bedöma ett spel på hur noga de simulerar dassen. Och det här dasset, alltså. Titta in där. Men du, det är ju hål ner, seriöst. Ser ut som man skulle kunna gå in där och lätta på trycket, höll jag på att säga. Men... Och de har rullat också. Men inte, ja. Inte pappret åt fel håll. Kolla in, inte det där åt fel håll. Jag ser det. Jo, det är det ju. Eller ja, typ. Ish. Det finns ju ingen lock på den, så det är svårt att säga. Nej, det är sant. Men de har en... Jag vet inte, vad är det i krukan där uppe? Det vet man inte. Sågspån, traditionellt, tror jag. Ja, just det. Det är klart det. Åh, det var länge sedan jag var på ett utedass. Ja, faktiskt. Det gör inget. Nej. Ska vi gå lite reda på lite djur så länge? Ja, och ska vi gå och springa till något roligt ställe eller teleportera? Jag vet inte, vad har du för stugor? Jag har en stugan här i Rathenfeld. Ja. Och så har jag en stuga i norra Rathenfeld. Och så har jag en stuga i Spreberg. Som är Spreberg, ja. Det är fint. Det är lite svensk tallskog. Ja, men ska vi hoppa dit då? Jag har en Peterstein också ute till öster. Men Spreberg är en bra... Ja, du har helt rätt. Ja, du har redan... Jag hoppar till Spreberg. Man ser bra i tallskogen också. Jag har redan åkt dit. Ja. Axel Rentile skriver i chatten: dasset är bra gjort, 10 av 10 goty. Ja, definitivt. Das of the year. Å andra sidan så sitter dörren fast, så man kommer inte in. Helt ospelbart. Ja, det måste patchas. Ja. Det kommer i PlayStation-versionen. Bitteregistreraren står ju här, kolla. Oh. Jakt mitt vårsikt.
Alltså jaga med försiktighet, va? Jag tror att det betyder att man ska sikta innan man skjuter. Eller hur? Bitte vorsikt beider jaged. Ja. Ja. Behöver du köpa något eller ta med dig några grejer från ditt förråd? Ja, du, det, tänk, har du faktiskt rätt i att jag måste göra? Nej, jag har ju mitt slottande givär, du har ju ett sämre givär, va? Åh, just det, du har sånt där. Ja, det jag har sämre. Fick för att man, eller fick och fick, fick köpa det, men man låste upp det för att man har spelat The Hunter Classic. Ah, just det, så var det. Jag ska se, om jag tittar på kartan här så kan jag visa dig som ser min skärm. Multiplayer, så har jag en multiplayer-meny här där jag kan välja olika djur. Och där, så Red Deer, Follow Deer, och så kan jag då välja olika uppdrag, eller som en tävling. Så Be the first to harvest 3 Follow Deer, eller Be the first to spot 5 animals. Så kan vi ha tävling, jag och Mats. Men ska vi skita i det nu och bara jaga först? Ja, det kan vi göra. För det tycker vi kommer, jag är vi kommer inte att konkurrera så mycket då. Nej, det kommer vi inte göra. Så svensk skog, jag skulle säga att rakt upp hitåt är ju väldigt mycket svensk skog. Följer men jag. Men behöver du, har du vapen och grejer? Just det var det jag skulle göra. Jo, det jag skulle säga är att jag faktiskt har tjänat ihop så mycket pengar så jag kan köpa, jag har över 10 000 nu. Vilket 11 496 har jag. Jag har, jag kanske kan köpa. Jag har haft ögonen på en ny kikare som jag låste upp i level 13 tror jag det var. Oj, är du redan så långt bort? Ja, jag längtar efter den. Den här Venture 5x30 Rangefinder. Rangefinder, ja. Jag är lite sugen på den, men den kostar typ alla pengar jag har. Mm-hmm. 20 000. Ja, det gör ju det. Och det här kan vi komma in på sen, för det här systemet är lite... Alltså, pengarna har jag inget emot, men just att de är låsta till level. Ja. I alla fall grejer som... doftsprayerna här. En av dem ingår ju i en quest som man får rätt tidigt. Ja. Och levelkravet på den är väl vadå, 21 eller något, 30? Ja, det är helt sjukt. Det är typ fjärde questet jag fick på den här kartan var att så här, åk till den gården och använd den här sprayen. Och som du ser, jag tror att det är Roadier Center. Ja, man kan bara hoppas att det är något de har missat, att de kommer fixa till det. Men det är mycket sånt, vi kommer som sagt in på det, men det är mycket sånt som är så här: va? Hur blev det så här? Mm. Nej, det jag har är collars, och jag tänkte om jag skulle ta den här antler rattlern. Ja, den är bra. Den är, alltså om du läser beskrivningarna, de är ju faktiskt rätt bra, även om de av någon anledning scrollar ja, hela jag kan tiden. Visa någon, se om jag kan visa någon för dig som tittar på YouTube, så här som scrollar som gör att man inte kan läsa den överhuvudtaget. Bleat collar till exempel som man har från början. Ja, så här. Den som är som en sån här liten... Den låter som en nalle. När jag var liten så hade nallaren sån där i sig, så man vände på den så lät de så. Ja, just det. Ja. Menar du att det är det som Leif GV sitter med i skogen? Han har en gammal nallebjörn. Ja, det här är min gamla barnomsnär Rasmus. Om man vände på honom så... Kommer en tornado och vänder den, så skjuter man. Men, för att, som du ser... Om du kollar på den och sen på Antler Rattler så ser du att Bleedcaller, alltså det här råmandet, är mycket bättre på attraktion, men har inte samma räckvidd. Ja, just det. Här uppe ser så man. Att de så här kåta tjurar, eller vad ska kalla dem? Bockar. Ja. Kåtbockarna. Ja, kåtbockarna. Ja. De dras till den här honljudet, men om det är på långt håll får man använda den här som Antler Rattler, som låter som horn som slår mot varann. Men det är lite så här, sånt här är lite konstigt tycker jag. För att om man tittar på i butiken, när jag tar Deer Bleat Collar så står det upp Affected Species, så står Whitetail Deer och sen så jag vet inte om det, jag gissar att det är Blacktail Deer, men jag vet inte hur många fler det är. Var står det någonstans? Upp om du markerar Deer Bleat Collar så står det Affected Species, och sen så till höger i den samma gråa ruta så står det Whitetail Deer hos mig. Och komma, ja just det, och sen... fast det står, sen står det bara B. Ja, precis. De har glömt att göra den rutan tillräckligt stor. Exakt, och jag har några sådana tillfällen. Alltså det är det här, ja. Gränssnittet kan jag prata i evigheter om hur dåligt det är. Men... Ja, det är mycket sånt, och det är siffror som glider utanför bild också, vilket är jättemärkligt. Men, ja, men det fixar sig för mig med senaste patchen faktiskt. Jaså? Men det är andra konstigheter, som att du måste liksom hålla muspekaren över bilderna för att scrolla. Och för att gå ur menyer med Escape måste du hålla över ikonerna längst till vänster. Ja, det är massa saker. Då ska vi inte börja prata om hur... För det här spelet är också anpassat att spela med Xbox-handkontroll. För jag har ju min alltid ikopplad från när jag kör Eurotruck och så.
Och det gör det här spelet så förvirrat i menyn, för den vet inte vad det är jag använder för någonting. Så jag kan klicka på saker i månader innan det händer någonting. Ja, jag vet. Det här behöver en home design. Men jag köper den här Antler Rattlen för att då får jag någonting. Jag har köpt faktiskt den här Predator Jackrabbit Collar också, så den har jag. Den är bra om vi hittar några rövar. Köp! Ja. Och så går du till storage och flyttar över den. Och då ska vi se. Här trodde jag länge att scrollningen inte funkar, men det gör den bara man hovrar över en bild. Är det är? Ja. Jaha. Jaha, titta! Magisk. Fast bilderna försvinner för mig lite slumpmässigt när jag scrollar. Så det gör de med. Anledningen till att jag frågade om jag var brun i spelet förut är att jag valde en brun karaktär såklart när jag startade spelet. Men det är tydligen en bugg som gör att det försvinner direkt när du har valt och kommer in i spelet. Så. Ja, eller ingen annan ser alla. Oj, där är ett djur. Okej. Okay. Ja, det är ett rådjur eller något där borta. Ja, fortsätt du, jag går och tittar. Ja. Nej, så jag har köpt det jag ska. Jag ska bara lägga det på rätt ställe i väskan också. Plopp. Mm. Vad har vi den då? Är det där? Vad är den? Antler Rattlen är där. Den lägger vi på 7:an. Det var ju ett djur här, jag såg det. De är bra på att göra sig osynliga de här. Ja, det är riktigt nice. Och det är inte lätt att se grejer, men det är i och för sig plus. För det blir... Det är ju bara för att grafiken är så jäkla mycket bättre. Och den här buggen med siktet, jag har startat det här spelet och tittat det först och främst. Så min den buggar inte just nu, men om... Nej, inte min heller. Den gjorde det här om dagen. Ibland gör den. Den var ju här för... Där är den! Ser du den? Ja. Är den uppe på berget, eller? Det är en bison. Ja, men den kan den är uppe på berget bakom tallarna, men... Har du någonting att skjuta bison med nu? Nej, tveksamt. Eller ja, det har jag väl, men jag vet inte om han kanske bara blir sur. Ja, där är den. Okej, okay, jag ser den. There should be a track nearby. Hur vanlig är europeisk bison? Ja, ingen aning. Men du, vi ska ju vara någonstans i Tyskland, antar jag. Eller något sånt här. Men vart tog han vägen? Nej, han drog bakom berget. Nej, han är precis. Han är rakt fram. Jag ser ju honom härifrån. Han det är inte samma i sådana fall. Det är flera. Ja, där är han. Ska jag prova ett skott med det här geväret som jag... Ja, men då får vi gå på jakt. Ja, då får vi gå på jakt sen. Ja, men jag skjuter den jäveln. Om han kommer fram bakom det här trädet. Ja, han går lite neråt. Han kommer... Ja, kanske. Nej, nu går han uppåt. Jag tappar honom bakom trädet. Ja, där, okej. Okay. Nu kommer han utåt. Okej, vänta. Om han stannar. Ja, om han stannar. Kom igen. Stanna! Bison, stanna! Eller så skjuter jag bara ändå, för att han kommer ju bara smita. Nej, men nu står han ingen bakom ett träd. Vad hände? Buggade han för mig, eller? Dansade han? Ja, jag vet inte. Dansade han? Ja, det är lite... Nej, han springer. Nej, men så sprang han in bakom ett träd. Varför gör de så här? För att de är djur, Mats. Ja. The animals are behaving naturally. Men ja, går du och så vill du gå på jakt efter den där eller ska vi gå åt något annat håll? Alltså, jag tänkte försöka få ett skott på den härifrån, annars är det ingen idé. Men jag tror att den smiter in bakom det här, så ser vi den inte mer. Nej. Ska jag sätta ut en... Vad säger du om att gå... Ja. Den går åt vänster. Ja, nu är det. Nu. Nej, det gör den inte. Det är en hjort. Herregud. Det är mycket djur här. Ett rådjur tror jag till och med. Okej. Okay. Om det stannar så skjuter jag det, annars går det någon annanstans. Du vet att det är 93 stackare som sitter och spenderar sin kväll med det här nu. Okej, okay, jag skjuter. Nu kommer ett rådjur där nere där med horn. Jag missade, tror jag. Nej, men vad fan. Till och med jag såg det. Mats. Rody. Oj, det var en bison till där. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Det var kantigt. Vi går någon annanstans. Vi kanske går åt andra hållet. Men du, då kan du börja med att berätta vad du tycker är bra med det här. Välj håll, så hänger jag bara på. Vi går bort mot majsfälten, de är fina. Eller vi kan kuta lite. Ja, det gör vi. Ta sin jäkla tid annars. Ja, alltså det jag tycker är kul med det här är ju det jag tyckte var kul med The Hunter Classic. Att det är så jäkla mysigt att bara gå i skogen och det är liksom... Det är vackert, det är så här lite meditativt nästan. Man kan bara gå där i timmar och rätt vare ser man ett djur och då jagar man ju det såklart. Men det känns knappt som det är det som är poängen. Fast här är det väldigt mycket poängen eftersom här får man ju XP och pengar för att jaga. Och med pengar och XP så låser man upp nya vapen, nya grejer. Ja, för om du inte vet det så är skillnaden på det här och Hunter Classic som det gamla nu kommer att heta är ju att det här betalar du för så ska du få det som finns i spelet liksom. Det är inte free-to-play-modellen liksom. Nej, det är ju $30 och sen
eller jag vet inte, 30 euro. Och sen får du ju spelet med det du har. Det är två skitstora kartor. Aha. Diverse vapen och grejer. Och sen kommer de att släppa DLC. De har lovat både gratis och betal. Det var ett djur. Där hörde jag ett djur. Det var en bison till. Ska försöka en hona. Ska vi gå däråt? Du får bestämma. Kan du fälla bisons med det där? Eller kommer du bara liksom skadeskjuta? Då vill inte jag vara med i ditt lag om du ska hålla på det viset. Alltså jag har skjutit en bison med det här och den dog på ett skott. Aha, okay. Jag tror att det var ganska mycket tur i och för sig. För jag tog en bison som attackerade mig men buggade fast i ett träd. Så jag sänkte med 5 skott i huvudet innan. Jaha. Och 2 bilar. Det är ju lite buggar sådär, men spelet är ju extremt mysigt. Och liksom bara, kolla det här, solen som silar ner genom träden. Och vi går liksom i en skog, det ser ut som en skog. Ja, nej, men det är det som är det absolut vassaste med det här. Det är så, alltså känslan. Så var det ju redan i original Hunter. Det var ju otroligt att bara gå omkring i skogen. Men ja, det här är ju liksom, jag tror det att det var du som sa när vi pratade här om dagen, att jag kommer aldrig kunna gå tillbaka till Hunter Classic efter det här. Nej, jag tror inte det, tyvärr. Det var ju kul att hålla på online och tävla och sådär, men det här är så mycket vackrare och bättre. Och jag menar, en stor poäng med The Hunter, båda spelen, är ju att de satsar på realistisk, etisk jakt. Mm. Du får ju mer poäng och XP om du skjuter djur med vapen som gör att de inte lider i onödan. Om du sänker dem så fort som möjligt, det vill säga skjuter i hjärtat eller lungorna. Och det är liksom, det är inte så här skjuta giraffer med minigun liksom, som det är i andra jaktspel. Nej. Utan det känns som, det skulle kännas som att jag skulle ut i skogen och jaga på riktigt. Nu har jag inte gjort det, men jag har ju släktingar som gör det. The Doom Gamer ska bara meddela, sitter på toa och titta på oss. Ja, trevligt. Riktigt lika bra renderat som Jurassic var förut. Ja, precis. Är toarullen åt rätt håll? Där har vi ett rådjur. Ska jag ropa in den? Ja, gör det. Jag ska se om jag tar, nu ska vi se, vinden är ditåt, så jag går hitåt och ser om jag kan spana den. Ja, just det. Jag kör ju med eye tracker, så jag måste titta ner i hörnet för att se gränssnittet. Jaha. Det är faktiskt rätt mysigt också. För den som inte vet vad eye tracker är, förklara. Eye tracker, det är Tobii är väl de enda som gör dem just nu. T-O-B-I-I. Och det är The Hunter, är ett av de spel som är, där kommer den. Båge kanske. Hur långt går bågen? Jag ser den inte alls. Ja, det beror på. Den är rakt framför mig. Ja, där ser jag den. Men det var inte en hane som lät. Det där är en hona. Det måste vara flera då. Kan det vara. Vänta att den kommer nära i alla fall. Jag ropar där på den. Där ser jag den. Jag har spottat den. Men du ser inte min spottning, eller hur? Jag ska kolla min mobil. Nej, det gör jag inte. Oh, ja, det är lite synd. För det, ja, då blir det mer competition än vad det blir. Där, kolla. Ja, jag ser. Ska du skjuta? Nej, jag tänkte du skulle skjuta med bågen så, jaha, folk får se. Men går den så där långt då? Den kommer komma hit. Nej, gör inte det. Vänta tills den kommer närmare. Ja. Jag lägger mig ner för säkerhets skull. Ja. Men alltså den kommer ju... Den är ju väldigt nära, men... Vänta tills den är på typ 15-20 meter max. Oh. Och så sikta mitt i bröstkorgen, för det, pilen går ju rakt igenom och tar förhoppningsvis båda lungorna eller hjärtat. Ja. Men den kommer ju se mig. Jag står ju inte gömd liksom. Ställ mig bakom. Nej, men de är ganska snälla då, eller jag ska säga, godtrogna. Alltså. Den har inte skällt än, som de gör när de varnar. Nej, just det. Åh, nej, men kom hitåt. Åh, ja, där står den ju perfekt. Den kommer. Tror du? Låt den komma lite närmare. Nu går den ner i marken, den grävde ner sig. Ja, vad gör den? Nu är den hit. Ja, den är nära nu. Kom då. Jag har den i siktet. Nu kommer den häråt. Ja, jag ser den. Men är det dags att skjuta, tycker du? Ja, om den kommer för nära så skjut. Men annars väntar jag tills den stannar. Nu kanske. Åh, jävlar vad den skakar, min mus. Håll i skift för att hålla andan. Ja, jag vet. Nu då. Missa inte. Där! Åh! Ja! Du ser de här pilarna, så de går rakt igenom. Shit! Jag höll andan. Jag tror jag höll upp bågen för länge så att han blev för anfodd, så att det blev alldeles skakigt andra gången jag plockade upp. Men jag tänkte, jag måste försöka. Ja, det finns ju skills för att fixa det. Det kanske du inte har märkt. Det finns skills i alla vapenklasser. Eller perks, rättare sagt. Jo, det har jag märkt. Och det finns två olika sorters skills också som man kan byta mellan. Det var ingen charmig ställning, eller? Nej, inte så, va? Nej. Ta en bild på det här. Så. Ja, det ska jag också. Vänta. Så jag kan ta en bild sen till. Jag tar photo mode dessutom.
Så, så att jag kan ha som bild sen på till thumbnailen. Ja, den här. Där ja. Ska men du ser ut lite ninja när du står. Ja, det där. Så jag håller upp den. God damn it. ja, nu ska jag ta min jag ser inte pilen, ser du pilen? För jag har sett pilen när jag skjuter dem förut. Nej, det gör jag inte. Ska vi se, var satte den sig? Oj, ja. Här ska vi se. Alltså, flesh, skärmen... liver, stomach, right lung, intestines. Den gick... Ja, ja. Precis. Det lilla geväret man har i början, 243. Mm. Den, om man skjuter ett, ja, kanske inte ett rådjur, men en hjort eller något, så går ju kanske in i en lunga, så den orkar inte längre. Mm. Men pilen på nära håll, den går ju rakt igenom halva kroppen på de här. Jag satt och smög en kväll här, nattjakt, och satt vid sovplatsen för ett gäng rävar. Och så kom den gående, och han var 2 meter ifrån mig och satte pilen. Alltså det var ju, jag tyckte synd om han. Det var ju som att bara sätta han på grillspettet direkt. Ja, som kebab liksom. Ja. Rebab time, räv kebab. Men jag gillar den där skärmen där man kan se hur skottet tog. Ja, den här skärmen tycker jag faktiskt är fantastisk att titta på. Den ger så bra info, och just 3D-modellen att kunna rotera och se så här. Ja, men det känns som att jag får på något sätt bättre anatomisk koll på saker och ting också. Jag lär mig någonting samtidigt. Ja, du ser ju var hjärtat sitter och hur jäkla svårt det är att träffa. Ja, det är inte det. Men ibland får man ju skämmas också när man har så här 3 flesh wounds och sen 1 skott som äntligen sitter i lungan liksom. Ja, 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 men visst är det så. Och här får du se 95 i XP och 566 spänn. Ja. Så. De är bra att tjäna pengar på, för en pil kostar väl 30 spänn. Ja, just det. 600 per rådjur. Just det. Och nu ska vi se om jag tar upp min hunter mate som... Vänta. Ja, du... Jaha, är vi fortfarande i hunting... Lä? Jag trodde inte att bågen gav ifrån sig... det här hunting pressure. Jo, tydligen gör det. Jaha. Kan du förklara det? Du skördar ju eller vad det är. Jag fattar inte riktigt poängen med det, om jag ska vara ärlig. Förklara hunting pressure för de 107 fantastiska dårar som 107? Sitter och tittar på det här. Oj. Dravlet. Varför? Tack och förlåt. Hunting pressure är alltså, man ser det bättre på kartan om du går till kartan och zoomar in. Just det. Hunting pressure är alltså när du dödar djur i ett område eller hittar dem, jag vet inte om vilket det är, men då börjar djuren undvika det området, och ju mer mörklila det blir, desto mer undviker de området. Till slut så slutar de använda såna här mat- och sovplatser och sånt som man kan hitta. Jag har hittat han här på kartan, så kan jag visa dig som tittar. Där har jag en sovplats och där är ett vattenhål, och det slutar de använda om jag... Ja, ja, eller de är i alla fall väldigt försiktiga med att använda det. Mm. Det är annars ett bra sätt att hitta djur, men jag tycker det förstör lite grann det här, för jag menar, det finns ju jakttorn att bygga. Här borta finns ett till exempel, vi kan gå dit och titta. Just det, nu är någon i chatten, José Engdahl säger, men Mats, förklara vad en eye tracker är. Jaha, okej då. Det är en liten grej som man sätter fast i nederkanten på sin skärm. Och den ser mina ögon. Så när jag tittar i kanten på skärmen, då vrider den kameran lite grann, så att det som jag vrider i huvudet, ja, den ser mig vrider på huvudet också. Och om jag tittar på, tar upp kikaren, tittar på en trädstam i bakgrunden, och siktar, det vill säga jag trycker på högerknappen med kikaren, då tittar jag där jag tittar. Exakt, så att, och det här spelet stöder den funktionen, vilket är fantastiskt. Ja, för jag har haft en sån här länge, jag har inte installerat den, men nu har jag gjort det, och det överraskar du hur bra det funkar. Det finns en massa andra grejer också, som att en dynamisk kontrast, så att om jag tittar i ett mörkt område så ljusar den upp bilden lite grann. Och tittar jag upp i himlen så blir allting undermörkare och sådär. José Engdahl säger, men du är ganska likt Track IR med andra ord. Ja, men jag har ju Track IR också. Den är inte riktigt samma sak. Den här är mer... Den här är inte lika, vad ska man säga, aktiv. Det är svårt. Man kan inte vrida på hela huvudet. Mm. I alla fall inte med den programmering som är i The Hunter. Men det man kan göra är liksom att titta på en grej, till exempel ett djur, och sen lyfta i väret i ögat, och djuret är i siktet, för det lyfter i väret där jag tittar. Och det tycker jag är grymt bra. That Ingmar skrev, antagligen så vill de att man ska rotera med tanke på de här hunting pressure-områdena. Men problemet är, där jag tror att det är buggat, är just att det släpper aldrig. Det verkar släppa när du jagar på andra ställen. Så ju mer du skjuter på andra ställen, desto mer försvinner de gamla. Är det så? Det här, ja. Då är det någonting som du har fått upp, eller fått lyckats märka nu. För att jag har inte märkt av att...
Jo, men jag tror det, för jag gick bara runt och lallade ett tag. Då händer ingenting med dem där. Så började jag skjuta lite djur. Då började de andra blekna. Jag tror det är det. Okej, för då kan jag säga, då, för som jag upplevde det i början så var det som att här, det släpper aldrig. Det här måste vara en bugg. Men då känns det faktiskt väldigt logiskt. Då tycker inte jag att det är så konstigt. Nej, men det som stör mig med det är att de här jakttornen som du bygger för 2000 spänn eller vad det är. Ja, som vi står framför här nu. In-game spänn då. Det är inte så att man betalar för det. Men... Du kanske inte vill bygga det här, för det kostar väl 1 miljard. Ja, det gör det nog. Och det är inget bra läge för torn heller för den delen. Nej, men några torn har jag faktiskt byggt, för det är jättebra läge ute på en öppen slätt och sådär. Jag har byggt ett nere vid... Som bara, det var inte meningen. Nere i Peter Chain. Jag gick förbi och så bara, vad är det här? Pizza, ja, precis. Och så bara, nej, ett torn! God damn it! Ja, hate it when that happens. Ja. Men, nej, men poängen är att när du bygger sånt där torn, för att du har ett favoritställe att jaga på... Och så ställer du det och så skjuter du två djur. Och så ser du inga mer djur. Nej, exakt. Det sabbar lite grejen, tycker jag. Ja. Ska vi fortsätta gå? Det tycker jag. Var du nu var på väg. Majsfältet var ju på väg. Det är jättefint. Då går vi dit. Nej, men så det är någonstans... Och det här tycker jag om. Att kunna, att det är så enkelt att spela co-op. Ringer lite. Ja, det är jätteenkelt. Problemet är att jag kan inte göra något. Med här är spår. Torn och jag kan inte... jag kan använda butiken. Här är spår, ja. Det är bison, ska vi skita spring dem. Animationen är ja, det skiter vi. Jag följer det. Spring animationen. Jag kan inte upptäcka outposts. Du vet att om man rör armarna när man springer så bränner du mer kalorier. Man gör det, så springer väldigt energieffektivt den här killen. Det gäller att inte bli så där trött när man är ute och jagar, för det. Oj, lät det. Nej, men en bison. Nej, det skiter vi. Ja. Var var vi någonstans? Co-open och att du inte kan göra någonting. Alltså, ja, men det är egentligen... Okej, det kan jag köpa, men... att jag inte kan bygga torn och så på din server, men... Varför kan jag inte upptäcka utsiktspunkter och så här points of interest och sånt? För jag menar, det sabbar ju hela grejen med att utforska tillsammans. Mm. Som igår när vi var utforska, eller förrgår eller vad det var. Vi var ju tvungna att gå till ett ställe som jag redan hade hittat eftersom det var din server. Ja. Och jag inte kunde hitta det annars, liksom. Nej, men precis. Mer bison. Skiter i bison. Tycker vi skiter i dem. Ja, det tycker jag också. De är för stora. Jag har faktiskt blivit ihjälsprungen av ett rådjur. Jaha. Oj, är det här ett majsfält? Jag tror inte jag har varit här uppe. Nej, du kanske inte... Du kanske tänker på fel ställe. Jag tror att jag kanske är på väg till fel ställe. Bison. Men det är ett fält här framme. Vi går och kollar vad det är. Fan är du då? Jag tror att här uppe finns det en massa majsfält. Har du hittat några så här avslagna horn förresten? Va? Vadå? Oj, till vänster om dig, bison! Åh, oh, jäklar. Okej, jag ska chansa på... Nej, den springer! Nej, stå still! Ja, okej. Kan den springa så där fort? Jäklar! Okej, vi hade väl tur att den inte anföll oss. Ja, det... För att jag, som sagt, jag blev ihjälsprungen av ett rådjur som blev sur på... Jag kröp jättenära. Och då sprang hon in i mig fram och tillbaka. Oj, där är en till! Jäklar! Två till! Nej, men tjenare! Vänta, jag ska försöka. Yes, du fick han en benbaga! Men nu måste vi ju gå på jakt ju! Ja, vi går ner och kollar vad jag sköt han. Shit. Jag måste ju säga det att jag älskar det här med att gräset... Va, stannar den? Va? Nej. Eller går den bara långsamt där borta? Den kanske bara är långsam. Jag kan försöka ett skott till. Nej, det är för långt bort. Här, blod, ska vi se. Okej. Men jag har mycket mer info tror jag, för jag har bättre skills än dig. Jag fick bara bleed rate very low, fick jag. Ska se. Ja, jag också. Men 75-100% hälsa. Vi kan följa efter ett tag och se om det börjar droppa. Annars är det nästan ingen idé, även om det är lite djurplågeri. Det är inte riktiga djur. Nej, det är det sköna i det hela. Nej, men följ efter en liten. Jag älskar det här att vi faktiskt kan se var de har gått någonstans på att gräset är nedtryckt. Och det finns ju faktiskt... Oj, där är den! Där. Är det den? Är det den då? Någon av dem. Jag skjuter den igen. Ska inte försöka synka så vi båda skjuter samtidigt då? Och kanske det, om vi ser den igen. Så jävla hetsig. Titta, en bison, boom. Vi tar den. Ja, men då, vi kollar om ja. Bajs. Bajs. Det finns en achievement för att undersöka tillräckligt många bajshöger. Jaså. Jag misslyckas med totalt. Men det är ju en bugg som de kanske fixar nu. Jag vet inte. Jo, jag tror att de har fixat den. De släppte ju en patch igår, tror jag. Ja. Buggen gjorde att när du spårar ett sårat djur så var tredje spår
var en bajshög. Ja, det märkte jag här om min första kväll med det här. Det var det så känns blod, lite märkligt. Blod, bajs. Liksom, okej, jag skrev det skiten nu, jag fattar liksom. Ja, precis. Ja. 75-100 fortfarande, den verkar inte blöda så mycket. Nej. Vi kanske får överge den här stackaren. Vi går över den här åsen här. Eller, ja. Vad fan tog den vägen? Wow! Sprang den hit? Vad sprang den? Nej, alltså? Jag har tappat spåret. Shit, det gick på en hundradel så var spåret borta. Här är sista. Ja, jo, jag har ju en sån här grej som gör en linje av spåren också. Jaha. På min Hunter Mate. Jag ser den här. Men den hjälper inte. Här. Den gjorde bara inga spår på ett tag. Han bajsade inte. Följer nu över den här åsen för att se om den har blött ut någonting. Alltså man ser, som du sa, man ser ju var de har sprungit även utan att kolla spåren. Ja, och det går ju att dessutom göra spelet ännu svårare genom att ta bort såna här spårmarkeringar och sådär och bara gå på grästryck och sånt där. Eller ja. Det är ju någonting man kan levela upp också, en perk som gör att man kan se var gräset är nedtryckt på något speciellt sätt, vad jag förstår. Nej, det är... Jo, 50-75. Nu börjar det hända grejer här. Jaså du! Det är bara en bedömning, men det är en skill jag har. Jag kan se ungefär hur illa det randen är. Bajs! Ja. Bison bajs. Det är skitigt. Cornfields kommer vi till. Var vi nu då? Ja, du har en skill. Så kommer ihåg vad vi var. du har en skill som gör att ja. Du kan... Ja. Jo, men man kan ju levela upp... oj, där är de igen, fast... Vem av dem är det? Ja, jag vet inte. Någon av dem. Jag ser ju inte ens att lämna. Nej, det är ingen av dem. Det är den till höger. Den till höger, ser du den? Ja, jag ser den. Skjut den nu. Kom igen. Dör inte av det där så. Nej, men vad fan? Ja, ja. Vi fortsätter. Bison bajs. Hej, hej, hej. Det här är ju inte det här etiska jakten som vi pratar om. Nej, långt ifrån. Vi bara berättar om hur vackert det är, hur lugnt det är. Och du och jag ruschar i jumpapjock igenom med ja. Varsitt gevär. Oj, vad tog ja, men det är ju för att, ja, jag vet inte varför. För att vi är dumma i huvudet. Gör inte som vi gör, kids. Men det här är ju ett annat djur. Va? Det här var mycket större blodpöl, var det inte? Oj, där är en hel flock, kolla. Var? Det är ju gläntan här. Bläntan? Vad är bläntan? De är inte rädda heller, det gör mig lite nervös faktiskt. Va? Där är de ja. Vi springer rakt på dem nu. Right. Nej, jag vill inte skjuta mer. Nej, vi försöker hitta den här som vi har skjutit 5 gånger nu. Jo, skills. Vågar man gå så här nära en bison? Jag vet inte. Mycket blod här. Blood har du med dig first aid? Nej, för det har inte jag levlat tillräckligt högt för att få. Nej, inte jag heller. Ah! Han tittar på mig! Ska jag sätta en pil i huvudet på honom? För han har fastnat i berget, tror jag. Vad har han? Han står här bara. Ska jag sätta en pil i huvudet på honom? Se om det händer något. Prova. Åh, vad ledsen han såg ut. Nej. Han fick en pil i huvudet. Stackarn. Sätt en till pil igen. Var är han? Nej, men nu måste jag ju ta honom. Ja, han har buggat. Ja, nu tar jag honom. Läbla min båge. Ska jag sätta ett skott igen? Nej, skjut du. Nej. Oj! Nu? Nej. Men alltså snäll. Huvudet är ingen bra idé. Sikta på lungorna på sidan. Okej. Okay. Nej, han nu! Dog! Titta. Oj du, den blodpölen. Det var inte den vi sköt. Oj, nu sticker han. What? Confirm trophy. Ja. Ja, jag träffade allt. Allt, ja. Flera gånger. Men det var inte den vi sköt. Nej, det var det inte. Och det där var inte vackert heller. Kan vi säga det bara till chatten? För nu sitter det 146 pers och tittar på det här eländet. Jäklar, jag hoppas ingen av dem är jägare som vi håller på. Så här ska man inte spela Hunter. Men vi försöker alltså, det är ändå inte så här visa. Vi brukar spela, men nu var det ju bara för att det var ju bara en impulsgrej att vi såg dem och ja. Alltså oh, jäklar. Den blöder väl lite den här. Tycker inte om det. Accept. Så här ser det funkar inte Hunter när man spelar själv, utan då är det smyga omkring och spåra och så men, ja, alltså, ja. Man kan ju spela så här om man vill liksom. Men det är väl inget fel om man vill det, men jag spelar inte så här normalt. Nej. Jag brukar smyga och försöka liksom hitta djur och försöka pricka exakt rätt i hjärtat helst så att de bara rasar. Nu har jag fått upp blodspåret igen och här kom bajs. Ja, men jag är lite tveksam till att den kommer att falla, vi får se. Eller det kommer att göra, det kommer att ta tid bara. Shit, vad jag slösa pilar, men jag tog de billiga, eller jag har ju de billiga pilarna så det blir ju bra i slutändan. Ja, de kostar bara 30 spänn. Ja. Nu ska vi se.
Där fångar vi. Shit, vad snabb du är. Ja. Jag älgar på genom skogen. Sebster skriver: min morfar är jägare och jag har varit med. Det var lite tystare då, om jag får säga. Var det inte exakt så här? Det hade jag trott. Vi ser din morfar. Kom nu, Sebster. Nu ska jag visa hur det går. Varför springer du, morfar? En bison! En bison! Ah! They may take our arrows, but they may never take our meat. Det är rätt till. Du, den kommer häråt. Nej, ska den göra det? John TV tittar på det här och säger jag är jägare. Vi är väl medvetna om att det inte funkar. Den kommer häråt! Va? Nej! Nej! Den stångar! Nej! Nej! Jag ska... Stångar den dig? Det såg ut som att den stångade dig. Den lever. Nej, den missar. Nej, du missar inte. Inte här i alla fall. Nu har den buggat. Nej. Wow, nu springer han. Ska jag ta han? Jag tror att jag... Wow! Inte mot mig! Shit! Nej! Oh, shit! Inte! Rädda mig, Mats! Dö då! Ah. Nej, jag måste ladda om. Men nu springer han. Jag tror han dog! Den är din. Varsågod. Jag går. Som sagt, etisk jakt är det viktigaste i The Hunt. Wow, vi kommer sälja in det här spelet så dåligt, Mats. Vi kommer få arga mail från Expansive World. YouTube-generationen. Ja, å andra sidan, ja. Nu ska vi se, fem skott. Fick jag pengar för det där? Flash, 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 pelvis. Du sköt den i pelvis. Jag fick 52 XP för det där. Nu fick jag Rickenbacker join the session. Ja, välkommen in i spelet. Det är som Jeopardy fast med bison. Jag känner mig lite smutsig nu faktiskt. Men det var tydligen den vi håller på att skjuta hela tiden. För nu har jag inga blåa spår längre. Nej, ja, vad bra. Kan vi göra det här ordentligt nu? Ja, okej, okay, vi gör det på riktigt. Ska vi gå till, var är vi någonstans? Vi kan gå till majsfältet, det är bakom oss. Ja, lead the way. Häråt. Då kan jag nämna en sak som jag tycker är mindre bra med The Hunter. För att, så här, men du, här ligger en jätteblodpöl. Det är väl inte det från den vi sköt nu? Fast jag kan tracka den. Jaha. Då har du rätt i. Vad är det här då? Är det en tredje? Det är en tredje. Ja, det måste ha varit någon sköt av misstag där borta när vi höll på. Men det här, oj. Bleed rate very low. Det är en skitstor blodpöl. Men har den sprungit hit nu? Jag fattar ingenting. Eller är det här dina? Jag fattar inte. Nej. Är det mitt blod? Är det ditt blod? Är det du som går och blöder? Utan att säga. Nej, det här är... Vi måste ju ta hand om den här. Ja, okej. Om vi ska hålla på det här med etisk jakt kan vi fan inte bete oss som två millennial derps. Som PewDiePie. Ja, precis. Som PewDiePie eller som hela... Nu kommer din kanal att få hat här. Han är jättebra! Nej, inte för farbror. Farbror tycker jag. Nej, precis. När man blir farbror... När ni blir farbröder själva kommer ni att förstå. Ja, då kommer du säga, den jävla ungdomarna vad de tittar på. Nej, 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 nej. Vänta du bara. Har du turen att få bli sån så blir du sån. Det är naturligt. Tappar bort den. Ja, det där försvann bara. Så där. Nej, normalt så... Jäklar, blod. Jäklar. Normalt så brukar det vara mycket, mycket lugnare jakt och mycket, mycket mer natur- eller verklighetstrogen. Men så jag ber om ursäkt till alla jägare som tittar på oss just nu, för jag vet att det är ett par... Som bara undrar, och kan ju gå tillbaka och kolla på simulatorn den första gången vi jagade i The Hunter. Då var det verkligen smyga, smyga, smyga. Och ja. Sen sköt du väl typ två skott på hela kvällen. Ja, i princip så. Så det här passar definitivt YouTube-generationen bättre. Att de får se att det händer någonting. Men det som jag har svårt med i The Hunter är att det är väldigt... Det är inte mycket det förklarar. Det står en bison rakt fram, ser du det? Ute på åkern. Nej, det ser jag inte. Jag ska titta i kikaren. Hur kan du inte se? Vad kör du för upplösning? 1920x1200. Ja, där! Du såg inte den alltså? För jag kör 1440p, så jag undrar om det kanske har med det, någonting med det att göra. Nej, jag såg att den var där, men jag såg inte vad det var. Jag såg som det kunde ha varit en pinne eller något. Traveling. Det kunde ha varit en pinne eller något! En ganska bred pinne då, men... Sebster skriver, jag kan fråga morfar nästa gång om vi kan gå på bisonjakt och springa utav bara helvete. Ja, jag tycker jag ska göra det. Så får jag se hur det är på riktigt. Nej, alltså, men...
grejen är att det kanske inte är underhållande om vi springer efter det spåret i en timme som vi kanske får göra. Nej, det är faktiskt sant. Så att tittarvänlighetens tjänst, så kan vi gå åt andra hållet nu. Då gör vi det. Jag följer dig. Ja, tillbaka men, till... Nej, men det som jag tycker är lite som jag har svårt med är att det förklarar väldigt dåligt vad det är. Normalt gillar jag spel som eller jag tycker spel behöver inte överdriva mig och hålla i handen, absolut inte. Men någonstans så kände jag i början när jag kastades in i det här att jag hade inte ens en aning om att jag kunde byta mellan jaktdistrikten bara så där i menyn. Ingen info alls fick jag om det. Nej. Och lite såna där grejer. Så ibland tycker jag att det gör sig själv en otjänst med att vara lite krångligt. Jag kan bara tänka hur det är för någon som är nybörjare. Ja, alltså det känns ju lite som det nästan förutsätter att man spelat The Hunter. Och det är lite konstigt. Ja, och det är så synd på en produkt som någonstans är så här vacker som den är. Och Nattjakten, jag vet inte vad klockan är i spelet nu. Ja, den är riktig atmosfär, så kanske vi kan visa det mot slutet sen. Ja, klockan är 8:54 nu, så vi kan ju försöka time-travela lite grann. Ja, det är torn. Ja, men vi kan gå upp och visa majsfältet först, för de är så fina. Alltså, kolla när solen bryter igenom så här. Det är så, och de här bladen och gräset och träd, det är... Ja. Jag applåderar Expansive World och Apex-motorn, är det va? Är det samma som Just Cause? Det är samma som Just Cause. Vänta nu, här är en Fallow Deer spår och bajs. Till min bajssamling. Jag tänkte samla 1000 stycken, tror jag. Då får man en achievement. Ja, men snälla. Ja, det är sant. Vilken skit-achievement. Bokstavligen. Ja. men en skillnad, om man säger... Det här är ju lite mer... Förlåt, men Anton Östholm säger att de borde göra ett Hedlund DLC där du är Usain Bolt och har en AK-47. Ja, det tycker jag låter rimligt. Ja. Nej, vi fortsätter här. Ja. Vad heter det? Jo, men det är lite mer ett The Hunter som är gjort för folk som inte har... vad ska man säga? Det är ett jaktspel för folk som inte gillar jaktspel. Det är lite mer tillgängligt, lite mer så här, du köper det en gång och du betalar inte någon månadskostnad. Det är lite lättare att komma in i med massa tutorials, uppdrag och grejer och så, men de tar inte det fullt ut. Nej. Som du säger, det fattas information. Även om du håller i handen i början, så rätt vad det är så bara tappar man den här handen och så sitter man där och bara, vad ska jag göra nu? Varför ska jag levela 30 level innan jag kan göra klart det uppdraget? Mm. Det är lite konstiga designbeslut här och var. Ja, det är det. Och lite buggar också som jag har sprungit på. Till exempel får man ju XP genom att hitta olika landmarks och sånt där. Och igår så man kan hitta dem. Ja, exakt. För att igår så sprang jag på en sån här sten som du vet brukar vara såna här gamla länsgränser och sånt där här på hemmaplan. En sån faktiskt sten. Faktiskt milsten. Ja, det är nog mycket möjligt, va? Du har nog helt rätt. Ja, milsten säger vi då. Så hittade jag en sån och tänkte då gå och plocka den och få min XP. För jag har sprungit i en halvtimme för att komma till den punkten. Och då visar sig att själva utropstecknet som jag ska klicka på är placerat 8 meter ner under marken. Ja, den hittade jag igår. Det var inget roligt. Nej, det är inte roligt alls. Och det är bara rena slarvfel. Kanske går lite. Och det är en hane också. Ja. Men det är ju faktiskt kvar från The Hunter att ju mäktigare de är, ju mer poäng de ger, ju större horn. Eller större och större. Jag tror hornen är handdesignade här, så det är inte de här dynamiska hornen som var i The Hunter. Mm. Men ju knepigare, mer värdefulla de är, desto lättare är det för dem att kuta liksom. Mm. De varnar ju om de misstänker att du är i närheten. Ja, men precis. De riktiga liksom 50 taggarna, de drar ju som en avlöning så fort du visar det, eller så fort innan du ens ser dem. Så man får vara väldigt försiktig om man ska jaga effektivt liksom, och jaga djur som ger mycket poäng och pengar. Där har vi och det är ju samma som The Hunter. Där var det ju verkligen. Om man bara sprang inom skogen. Ja, men du såg kanske någon sån här rådjurshona ibland. Men du hittade ju aldrig en bock som gav skit mycket poäng och hade stora horn. Nej, det där fick jag call igen. Warning call. Han har hört oss eller luktat oss. Nej, han... Jag har en ätzon här framme vid majsfälten. Kanske är där. Den har inte jag. Nej, vi smyger ut i fältkanten här. Men med allting, för att jag kommer att prata mer negativt om det här spelet, men med allting negativt jag har att säga, så när jag går i den här höstskogen, kolla på det här, då, ja, det är faktiskt... då glömmer jag allt.
Det här är ju en värld som man faktiskt vill leva i liksom. Mm. Jag skulle kunna tänka mig att smyga runt här med farsan och jaga liksom. Det vore ju asmysigt. Oh, där är den! Var? Typ 10 meter framför oss. Och där! Oj, oj, oj! Ska du ta han? Eller ska vi skjuta samtidigt? Ska jag göra det? Vi kan försöka bågskott härifrån, vad tror du? Ja, visst. Du kan tajma, för jag kan hålla i bågen länge. Se till när du tar upp den och säg till när du skjuter. Okej. Okay. Vänta då. Upp! Ja. Upp. En, två, skjut! Träffar du? Ja, han står kvar. Jag buggade. Han buggade igen. Jag tog en till, en pil till. Ja, jag med. Ja, han står kvar. Han är buggad. Ah. Alltså, buggarna stör mig. Ja, det här, det är så synd. Synd, för det är ett så jäkla bra spel och så... Har de inte testat ordentligt? Eller, alltså, de kommer ju fixa det här. Jo, absolut. Det är en tidsfråga, men... Det borde inte vara så över release liksom. Det borde ha testats precis långt tidigare. Kolla vilken scen det här var. Det måste ju nästan ta en bild på eller något. Oj. Okej, ska jag föreviga dig? Ja, ska jag sitta här? Ja, där. Jag tar upp telefonen, ser ut som en riktig millennial här. Ja, precis. Gör duckface också. Duckface, ja precis. Jag gör duckface, det syns inte men... Nej, okej. Säg duckface! Duckface! Blir den bra? Jag vet inte. Blir duckface någonsin bra? Jag kollar om det var jag eller du som fick den. Cash reward fick jag nu i alla fall. Jag fick 848, fick du något? Ja, 838 och så XP 131. Men jag kan också confirma trophy. Ja, då har de ju fixat det här att man inte får att man inte delar på pengarna. Ja! Men det är skitbra, det är liksom det är en vecka efter release. De har redan fixat ett par av de grövsta buggarna, så att allt det här som vi gnäller på nu kommer ju att vara fixat om en månad typ. Exakt. Men det irriterar mig att de släppte det här skicket. Här är så här röse förresten. Ja, men sånt har jag tagit. Men när jag kom till den här så låg iet på den där då, 8 meter ner dit. Omöjligt. Nej, det var inte den här tror jag, för jag har också hittat den du pratar om. Ja, men på den stenen som jag gick då, som var buggad. Ja, den här precis. Men det är liksom, ja, det är slappt. De borde ha kunnat ta sig en månad till och fixa de här buggarna, för det är inte så att de inte har märkt dem i testningen. Det måste de ha gjort. Nej. Kan man använda något som dämpar ljudet på geväret, undrar Emanuel Stålhandska i chatten. Inte än. Eventuellt DLC-material. Fast jag tror inte det, för att The Hunter har ju inget sånt. Nej. Eller The Hunter Classic kanske. Sånt, ska säga. Har man sånt i riktig jakt? I Sverige tror jag bara man kan få det om man är hörselskadad. Okej. Okay. Vilket ju är lite... bak och fram. Vadå, så att om du inte hör så får du möjligheten att höra mindre? Ja, nej, jag tror att det är för att inte förvärra hörselskada. Då kan man få licens på ljuddämpare. Okay. I Finland kan man tydligen få licens på ljuddämpare för jakt om man inte vill bli hörselskadad. Det låter ju vettigare tycker jag. Ja, det faktiskt. Och det står en ung hane mitt ute på majsfältet med en hona. Ja. Ja, det gör det. Det är också kul. De beter sig lite mer realistiskt. De hänger tillsammans, de äter på ställen, de sover på ställen. Jag måste säga, de timmarna som jag faktiskt har spenderat med Hunter, så har jag inte sprungit på så här många buggade djur som jag har gjort idag. Nej, inte jag heller. Det är märkligt. Det kanske är för att det är multiplayer. Någon connection-grej. Det kan det väl mycket väl vara. Jag menar, jag har jagat den senaste veckan 25-30 timmar. Och jag har kanske sett 2 buggade djur. Mm. Och då har vi sett 2 på en timme liksom. Ja, det men det här tempot... Det är någonting med multiplayern. Det börjar fixas till. Och man ska väl säga det också, att det är väl främst ett singleplayer-spel det här nu. Det är det ju i alla fall i sitt nuvarande skick, men överlag så är det ju, man går runt och jagar och samlar ihop pengar till sig själv liksom. Men det är ju väldigt mysigt att jaga i grupp liksom. Jaga tillsammans. Särskilt mysigt skulle det vara om man kunde utforska tillsammans, vilket man inte kan just nu. Nej, precis. Men det jag måste säga är att så det här är mer Hunter-stil. Man går i en timme, har inte sett någonting fram till nu, och så helt plötsligt springer man på det här. Ja. 2 styckna rådjur. Det är exakt så här det är. Så här, och det är nog magiskt, för att du måste... Det här går inte att sätta sig ner och säga, jag spelar en kvart. För då kommer du ingenstans. Nej, men jag får en känsla av att de kanske försökte göra lite mer tillgängligt. För det känns som det är lite mer djur och lite lättare att hitta dem än det var i Classic då. Ja. Nu springer de här åt. Ska vi ta varsitt bågskott på de här om de stannar? Är det båge du ute efter? Alltså. Får komma lite närmare. Då tar vi båge. Jag stod med geväret och siktade redan. Ja, men det var kanske dumt. Nej, vi kan ju ta geväret. Ska vi ta varsin?
Ja, jag undrar om vi inte ska göra det. Nu har vi testat bågen någon gång. Vilken tar du då? Ska jag ta... Jag ser... Jag kan ta den till höger. Vilken är det? Ja, det är honan. Honan. Jag tar hanen då. Ja, nu står han still. Ska vi skjuta? Ja, jag är med. 3, 2, 1. Jag tog han. Han droppade direkt. Ja, det gjorde hon också. Rådjur är ganska små. Shit, vad bra. Går vi fram och tittar då. Jag upptäckte det här i väret. Det är kaliber 270. Så lite grövre än ditt då. Det finns ingen gratis ammo till det. Nej, du måste köpa. Men det kostar så här, 5 kulor kostar 250 spänn. Ja, det är lite ganska... som den här. Jag har ju köpt de vassare kulorna som jag har levlat upp och fått tag i. Ja, så, och de kostar, du ska se. Ja, högra lungan och den bara tvärdog. Sebastian Larsson skriver i chatten: nej, i verkligheten kan man sätta ljuddämpare på vapen även om man är hörselskadad eller inte. Men då är frågan, gäller det vid jakt? För... Ja, det kan, alltså, målskytte får absolut inte ha ljuddämpare på vapen, för nej, då är de farliga tydligen. Men jakt kan du få ljuddämpare. Ja, det, jag skämtar ju lite där. Man kan ju få det för att skydda hörseln liksom. Okay. Ja. Eller av andra anledningar, om man till exempel är skyddsjägare, de får ju ljuddämpare, för de skjuter ju i parker och sånt där. Ah. Flash, right lung, heart, left lung. Då lever man, oj, inte så länge. Det perfekta skottet, ja, man drar. Verkligen. Och jag fick det på film. Och 143 ja, pers såg det. Tack så mycket. Nu kan jag lägga ner den här YouTube-kanalen. Ja, precis. Finns inget. Ja, men jag hade sånt där skott på en älg, det som jag sköt med 243 ändå. Mm. För jag tänkte liksom, ja, varför inte, jag provar att skjuta. Jag sätter den i lungan så kommer den förblöda liksom. Jag får springa efter den lite. Mm. Och så sköt jag den och den sprang typ 2 meter och så dog den. Så här, rätt i hjärtat. Snyggt. Då blir man glad när man, ja, lyckas. Man glad. Ja, det gäller jakt. Ja, det gäller vid jakt, säger både Sebastian Larsson och The Dank Meme. Ja, det våta nej, alltså, målskytt håller jag på med lite grann. Där är ljuddämpare superförbjudet. Mm. Då ska vi se. Ja, men då har vi gått lite dit då. Frågan är vad vi ska gå... Det här också, den här kartan vi... är lite märklig alltså. Ska vi göra lite nattjakt eller ska vi... Ja! Byta region i alla fall. Ska hade vi du det? Någonting i Schornfeld? Den nedre vänstra här. Nej, där har jag inte varit. Nej, okej, okay, det är jättefint. Eller vi kan gå till Rattenfält så kan vi ta fälten där. För jag gillar de här jordbruksfälten. Rattenfält, nu ska vi se vad vi är någonstans. Ja, å andra sidan så kan vi ju... Nu ska vi se, jag har precis öppnat upp Jonsdorf högt upp. Men jag har aldrig varit där. Jaha, ska vi gå dit? Då kan vi ju teleportera tillbaka till Spreeberg. Ja, det är frågan. Ska vi fråga, chatten? Nu tittar du efterhand på YouTube så får du ju tyvärr inte vara med och bestämma. Men vad vill ni att vi åker, chatten? Upp med kartan och visa vad du har för något att säga. Antingen att vi åker hit till Spreeberg och så går vi nattetid mot Rottwald och försöker hitta stuga kanske där uppe. Rottwald, vad är det för något? Rottwald. Ja, där, okej. Okay. Ja. Ja, jag har ju varit där uppe. Eller så åker vi hit ner till Rattenfält och så går neråt, går i områdena här nere. Kanske försöker hitta, gå mot Schönfeld och försöker hitta en stuga, för det har inte jag gjort i Schönfeld. Jag har stugan där. Ska vi gå till den så är Spreeberg bättre faktiskt. Okej, okay, okej. Okay. Eller vänta, har du stugan i norra Rattenfält? Ja. Okej, okay, ja, den är bättre i så fall. Då ska vi se. Rottwald. Spreeberg och nattjakt. Rottwald. Det verkar som att chatten vill Rottwald. Ja, ja. Då får vi ta den då. Rottwald är... Ja, okej. Okay. Jonsdorf är halva Rottwald. Det är 2 områden. Ja. Då blir det Jonsdorf med andra ord. Och då får vi väl... Det blir uppdraget att hitta en stuga då för oss, med andra ord. Har jag en stuga i Jonsdorf? Jag har en stuga i Jonsdorf. Men du har inget i Ritterstein? Oj, den har inte ens öppnat upp. Nej, okej. Okay. Nej, men tillbaka till Spreebergsstugan då. Yes! Fast travel. Och jag vet, det finns ju en amerikansk karta också som jag har hittat järnväg på. Oj, nu ska jag flytta mig innan du teleporterar in, för annars dör jag. Och jag tänkte att vi kommer inte titta på den i den här streamen, utan det kanske vi gör i en framtida. Kanske gör en framtida stream någon gång i veckan. Jag jobbar morgon hela veckan. Man vet inte. Det är någonting som låter. Är det du som låter eller någonting på åkern? Jag hör inget. Nej, det är flaggjäveln. Jaha. Men vi får pinna på lite om vi ska upp till Jonsdorf då. Mm. Jag kan säga att stugan som jag har där är ganska jobbig att ta sig till. Okej, okay. Ja, men då är... Tar en lång stund. Men vi kan ju gå dit och
hitta en utsiktsplats eller så i alla fall. Ska vi ta, ja men då gör vi så. Ska vi ta tid då vid 7-tiden så vi får se det mörkra kanske? Eller 8? Ja. Det blir mörkt, börjar bli mörkt vid typ 6:30 tror jag. Vid 7 är det officiellt natt. Okej. Okay. Ja men då tar vi Jag tar 6:30. Jag vill vara lite rebell mot dig så jag tar 18:34. Känns onödigt. Känns det bra nu? Är du med nu? Ja. Wow! Ja, nu är skymning, tjusigt. Vackert. Då går vi. Nu får jag bassning i chatten för att jag svär. Men jag tänker att ett så är jag, fyller jag 33 om 2 veckor. Och 2 så är klockan efter 8. Så då svär jag lite. Får man svär då? Ja, jag säger okay. Jag ber om ursäkt. Man ska inte göra som jag gör. Jag ska försöka hålla ner det svärandet, jag lovar. Men det där var ju lite mer... De där rådjuren var ju betydligt mer representativt för hur The Hunter faktiskt är att spela. Mm. Man smyger, man hittar lite spår, man hittar inget och så ser man någonting på håll och så bara smyger man lite närmare, kanske lockar för att få lite bättre läge och sen ett perfekt skott. Mm. Alltså det... Och tillfredsställelsen av att ha gått... Ja, min första långa jakt... gjorde att jag var uppe till typ 2:30 den natten för att jag sköt ett rådjur med mina första de här kulorna som jag fick i början som inte är lika stor skada med, eller man gjorde inte lika stor skada med. Ja. Vilket gjorde att jag spårade blodspår alltså i realtid i 50 minuter och gick igenom natten med lampan för att få hitta den där. Men tillfredsställelsen när jag till slut sprang på rådjurten igen och lyckades fälla honom var ju liksom... Alltså att stå själv med den här nattljuden runt, gå med lampan, det är någonting som inget annat spel kan ge mig. Tror jag. Nu visar man hittar en sån. Nej. Traveling står det här, konstigt. Men det är Nidzone i alla fall. Är det här? Ja, det här var det tydligen. Jag ska kolla här. Eller så är det en bugg, jag vet inte. Nej, inte den, men här borta. Ser du det här spåret här? Nej. Jaha, det är buggat. Skit i det. Jaha. Ja, det behövs lagas lite grann det här spelet kan vi säga. Det behöver ju det. Men man hittar i alla fall de här zonerna som är... Det är väl typ äta, sova, dricka. Men stanna en sekund Mats. Ska jag bara visa dig, du som sitter och tittar på vad det är för väg vi springer nu. Och jag har räknat ut att en minut på klockan i det här spelet är 15 sekunder i verkligheten. Okay. Så att då får du lite tidsperspektiv också. Men där i stugan vi lämnar och vi ska då till det här. Så jag antar att det blir Jonsdorf uppe till vänster eller höger. Vilken utsiktsplats vill du sikta på? Det finns en som är uppe vid den lilla sjön om du ser den. Ja, där uppe till den höger. Är ganska lätt att ta sig till. Ja, men då tar vi den. Dessutom då. Är Ritterstein-stugan väldigt nära den. Ja, det låter skulle kunna ta om de två sen kan vi ge oss sen. Ja, det låter. För det tar ju en stund att ta sig dit. Ja, precis, men då får du i alla fall du som tittar en liten uppfattning om hur lång tid saker och ting tar. Och med tanke på att för att kunna teleportera till Jonsdorf i framtiden så måste jag hitta stugan som inte är utmärkt på kartan. För om jag stänger av spelet och jag står här ute i ingenstans, då startar jag om nere vid stugan här som jag har låst upp. Så att det gäller att du avslutar uppdraget ordentligt när du ger ut verkligen. Ja, alltså det är ingen som säger att du inte kan starta om vad du vill. Men nej. Om du hittar en stuga så måste du ju gå dit igen. Ja, men exakt. Ska se här. Jo, precis. Ljud, men det skiter vi. Ja, vi skiter i djuren just nu. Om vi hittar något på vägen. Men vi kan gå så rakt som möjligt förbi den här sjön i alla fall. Upp till Jonsdorf. Jag höll på att skita på mig här om kvällen när jag körde mitt i natten där. Och så höll jag på att spela och så smög omkring, hittade en bro. Och så bara från ingenstans, världens åskmuller och åskväder här. Och du vet, man står mitt i natten med lurar och ser plötsligt kommer en åsksmäll från ingenstans. Det var jävligt. Det hade lite ganska imponerande faktiskt. Nu regnar det inte just nu, men oj vilken fin kväll då. Det var jätte... Vänta, stanna och supa in. Alltså... Ja. Det här, ja... Ser du min lampa förresten om jag sätter på den? Nej. Jag ser att det lyser, men det... Aha. Får se om du ser då, min. Ja, lys då. Ja, jag ser. Ja, men du har lampa. Det är dina ögon som lyser typ. Det skulle symbolisera en pannlampa som vi inte ser. Ja, den är också jäkligt nice om man går mitt i natten med pannlampa och så. Mm. Och det är faktiskt ett syfte med den också för att om du inte har lampan tänd så ser du inte spår på natten.
Jag kan säga, nu är ni 124 pers här inne och jag välkomnar allihopa som har kommit till nya. Du som tittar i efterhand på YouTube, och glad att du är här också, att du stannat så här länge. Läs, är du ny så får du hemskt gärna läsa mina chattregler och kommentarsregler i beskrivningen på YouTube. Där kan du också hitta all info om vilken typ av dator jag har, för att det får jag frågor om hela tiden. Och apropå det så har jag fått en fråga som du kanske kan hjälpa till att svara på, Mats, i chatten där, från Sebastian Larsson. Mm. Som skriver: hej, jag kör också Call of the Wild, men mina FPS är jättelåga och jag vet inte varför det skulle vara, jag vet inte varför, det skulle vara kul med svar. Har en hyfsat bra dator. Först måste jag nästan fråga vad du menar med en hyfsat bra dator. Vad är en hyfsat bra dator? Ja, jag har en, vad har jag någon för någonting? En i5 6600 och ett GeForce GTX 1070. Nice. Och med det får jag frames. Jag har faktiskt ingen framerate-räknare, men fullt spelbara. Jag ser inget hack eller sakta inte ner. Men det är många som säger att sakta ner när man tar upp telefonen. Jag har märkt av det lite grann. Jag har ju en i7 670, ja, eller 6700K uppklockad till lite grann, överklockad till någonting. Men nu ska du alltid vara värst. Ja, det ska jag. GTX 980 Ti, och jag kör ju 1440p och får runt, alltså jag ska säga att jag får runt 60. Ibland är menyerna långt, långt över det. Men kollar jag ner i marken får jag 60. Fan, är utropstecken? Nej. Är den här också ner i marken? Det är den här. Jaha, det var den här jag hittade som jag... Jaha, nej, det här är en annan. Jaha. Ja, det är lite... Jag hoppas de fixar till det här. Men som sagt, de verkar vara ganska pigga på att patcha. Ja, jag hoppas så... det. Hoppas det. Och jag får i alla fall 60, över 60 när jag kör 1080p utan problem. Men däremot så märker jag att 60 är högsta. Och jag har en 144 Hz skärm, så jag hade ju hoppats på att kunna få högre. Men nej, det gick inte. Har det kappat? Ska inte jag stänga av? Ja, det trodde jag också. Jag stängde av V-synken. För att det spelar inte mig någon roll eftersom jag har en skärm med G-sync. Men det hjälper inte. Jag ska faktiskt köpa en sån också. Alltså det är du kommer aldrig kunna... göra någonting. Oj, det här stolpen var lite kort. Alltså Trafikverket, alltså ända sedan de blev Trafikverket. Ja, järnvägen gått ut, kan de inte göra det. Jag har sett det i amerikanska kartan här också. De har inte ens grävt ner rälsen ordentligt, för fan. Nej. Så nu får Sebastian, jag missade om du skrev det. Sebastian, du får jättegärna skriva vad du har för dator. Vad då en hyfsad dator är för någonting. Ja, men jag vet inte, det är folk som har klagat på att det sakta ner när man går också, att det går jättesakta, men det har jag bara råkat ut för när jag startar om min router, så det tror jag är någon slags anslutningsproblem eller långsamt internet eller något. Aha, ja, jag har märkt lite att den tappar ja, men frame pacingen blir lite off ibland, har jag märkt, när man tar upp mobilen, om man säger, eller huntermaten. Ja, okej, det har inte jag märkt av alls faktiskt. Det kan jag tycka är lite synd dock, att huntermaten är mest för syns skull. Så användbar är den inte som den var i Hunter Classic. Tänk om ni kunde zooma ut så man kunde se kartan, för nu ser vi ju liksom, nu är vi kanske 100 meter från en väg som vi inte ser på huntermaten. Ja, precis. Och det går liksom inte att, det går inte att navigera med den. Spåra med den är den helt okej på faktiskt, för det är, särskilt när man låser upp lite skills som man kan så här länka ihop de spår som hör till det djur spårar och så. Nu det ramlade ner här. Jaha. Du sprang som tok. Nej, det gjorde det inte. Det lät helt vansinnigt. Det finns en skill som gör att det blir en linje istället för bara blåa spår liksom. Mm-hmm. Det gör lite lättare att spåra. Ja, verkligen. Men på det stora hela så är det inte så himla mycket att ha. Jag kan tipsa Sebastian, om det är så att du har fortsatta problem, så finns det ju en Steam-grupp som, jag ska inte säga att den är världens mest intressanta, men det finns en Steam-grupp som heter Hedlunds hörna, där det är nästan 300 pers som tittar på det här dravlet, och jag är väldigt tacksam för det. Men det är ju inte det bästa som YouTube har att erbjuda, det här inte. Men det finns 300 pers där i alla fall som... Och jag vet inte, har du sett YouTube? Ja, men jag... Jag tar det som en komplimang. Men, för jag tror att det var det. Du är tveeggat svärd där, men ja. Ja, det är. Men det finns massor med människor där som svarar. Det finns ett diskussionstrådar också om Eurotruck och Train Simulator. Och det kanske kommer en om det här också.
Där kan du ställa dina frågor och kanske få ytterligare hjälp. För att som du vet, jag försöker få min community att om du har ett svar så försöker vi hjälpa varandra. För den här världen, och framförallt internet, är tillräckligt fullt med idioti och rövhattar. Så försöker vi göra någonting bra utav det istället. Som sagt, YouTube och kommentarsfälten. Ja, nu är vi i Jonsdorf. Jag måste sätta på lampan, för nu börjar det bli... Oj! Buffla! Bison som springer in i det nästan. Va? Jäklar! Oj, där. Oj alltså, en, vi... två, tre, fyra, fem, sex. De är inte skygga, alltså. Nej, de är inte det, men de... Jag vet inte vem bråkar med dem. Ja, ja, det är sant. Det är liksom inte så här... Vi är... Dagmaskar är farliga. Det är liksom... Man gör väl så när man är kung i näringskedjan, typ. Den där hade ju stångat ihjäl någon av oss. Den där som vi sköt hade ju stångat ihjäl någon av oss om vi inte hade gjort det. Ja, den var lite sur. Vänta, nu kommer en fråga här. Åh, jag säger det. Jag är ledsen min vän. Men min generation, alltså min och Mats generation tog ju de bästa internetnamnen. Alltså. Men det kanske finns någon rim och reson här. Lrukandje 1981 frågar. Första livestreamen för min del. Varmt välkommen. Visuellt ser det mäktigt ut, men hur är ljudet i spelet? Ni kanske redan pratade om det, men vad vet jag. Nej, ja, nej, det har vi inte gjort. Det är ju värt att nämna. Med något enstaka undantag så tycker jag att ljuden är helt fantastiska. Ja. Jag menar, djuren låter helt rätt. Det är kanske lite få variationer på några av dem. Särskilt det här, vad heter det? Lockropet som ska låta som en döende hare. Jag kan ta fram den, ska vi se. Ja. Den här. Oj, du lät väldigt långt bort. Jag ska se om jag kan dra upp min. Du var alldeles för långt bort för att du skulle höras. Nu lyser det med ögonen, jag ser inget. Det var meningen. Här. Den har ett ljud. Mm. Ett ljud. Men i övrigt, alltså, jag kan också nämna, vid något tillfälle så har jag sett, när jag har smugit omkring ett buskage så här, så har jag kommit förbi ett träd. Så här, du ser det själv nu, eller? Ja, så här. Ska jag demonstrera smyga animationen för att hitta det här? Slå på lampan. Matsan, ja, Matsan, ja, Matsan på jakt, ja, ja, ni har smått så mycket. Åh, gud. Så nådde jag ett tillfälle där jag hörde att de hade lagt någon form av, alltså i grafikmotorn lagt ett ljudelement i det trädet som var framför mig. Det hördes väldigt tydligt att det var såhär. Och så gick det över till högra sidan när jag passerade. Vilket inte är någonting att klaga på egentligen. Det är bara sånt som jag som ljudnörd reagerar på kanske. Men alltså på det stora hela så är ljudet... ljudet är fantastiskt faktiskt. Vinden... Ja. Alltså skott, jag kan bränna ett av mina 25 kronors skott här. Ja. Lyssna på det här ljudet. Vänta. Är det här bra? Ska till tittarna nu. Är det bra eller dåligt det vi kommer att höra nu? Det är jättebra tycker jag. Ja. Jag skjuter i trädet bredvid dig och ser. Okay. Jag tycker det låter rätt mäktigt. Det låter framförallt som ett gevär som avfyras i en skog. Ja, verkligen. Därför att de har gått och spelat in gevär som avfyras i skogar. Ja, och det märks. Och ekot är fantastiskt. Och just det här. Nu börjar det bli natt på riktigt. Klockan är 19. Ja, nu kutar jag vidare tycker jag. Oj, titta stjärnhimlen. Vad är det där? Ska jag prata under tiden? Ja, det här med att springa med lampan så här. Och natten är så vacker. Och det är helt andra ljud. Men jag fick verkligen känslan av att vara ute i skogen. Lyssna på vinden. Jag hör grenar som knäcks någonstans. Det prasslar. Ljudbilden kan man inte klaga mycket på. Alltså. Nej, det är mycket bättre än The Hunter Classic. Och alltså just det där att de har helheten med ljud... Med det här gräset som viker ner sig när djur går på det. Eller när du går på det så du kan göra en liten skotthylla utan att ha gräs i ögonen. Det är också coolt. Och helheten där. Plus att om man har ett par bra hörlurar eller surround-ljud så kan man verkligen höra var ljuden kommer ifrån. Så du kan ju stänga av allt det här. De här blåa glödande ikonerna som vi har. Och den här pulserande grejen när någonting låter. Det går att stänga av det och jaga som på riktigt. Bara titta, lyssna. Och det är faktiskt fullt möjligt här. Inte lika möjligt i The Hunter Classic. Du kanske har koll på den här frågan, Matt, som har ändå recenserat det för PC Gamer. Jag kan ha en gissning på det, men Sebastian Larsson undrar, kommer det här spelet komma till PlayStation?
Jag vet inte. Jag skulle... Det finns egentligen ingen anledning till att det inte skulle kunna komma till PS4, men jag tror att det skulle få skala ner grafiken en aning. Det skulle du nog få göra. Men nej, och med tanke på hur anpassat det är även på PC för handkontroll, det är inga problem alls att spela med handkontroll, eftersom dock tycker jag att det här går ju verkligen att spela med mus och tangentbord och få en annan typ av precision naturligtvis. Och du ja, alltså när de fixar till de värsta missarna i gränssnittet så kommer det ju gå att spela med båda, men jag föredrar nog musen för att sikta, även fast det behövs ju egentligen inte här, för det är inget FPS. Nej. Jag har ju gott om tid på att sikta in dig om djuret står still. Mm. Men jag tycker ändå att det är lätt att göra med mus tangentbord. Nackdelen är väl att med tangentbordet kan du inte reglera din hastighet för att smyga så mycket som möjligt. Nej, det är men sant. Med styrspak kan du ju det. Men med tanke på att det är anpassat så väl som det ändå är för handkontroll, så skulle jag gissa att det går att få över det till konsol, typ Xbox One eller PlayStation 4. Men frågan är, det är nog en kostnadsfråga om inte annat. Ja, de skulle nog behöva skala om grafiken helt och hållet, och det skulle nog kosta en skön slant. Så jag tror att om det säljer riktigt bra kanske. Luffarkaka säger... Jag hoppas säger att göra det så mycket DLC-grejer. Ja, men exakt. Har du tagit den här? Det har jag inte. Jag tror du måste klättra upp på den. Det är klart, som man gör. Eller bara på ena sidan. Ja, den är lite konstig. Nej. Nu då? Nej. Jo, där. Vänta. Där. Fick du den? Ja, det fick jag. Ja, går vidare. Vi är snart fram vid tornet, tror jag. Luffarkaka skrev någonting om att ha i chatten om att ha samma specs på datorn. Som, jag vet inte om det var som dig eller mig eller någon i chatten, men att spelet kraschar hela tiden. Och jag har sett sådana rapporter i forumet, Steam-forumet, att det är många som inte ens kan spela spelet. Jag har sett det också, men jag har inte haft någon enda... Jag har haft en crash, och det var ju när Steam auto-uppdaterade sig, så jag tror inte det var spelets fel. Ah. Så nej, jag tror det har varit extremt stabilt för mig. Jag har haft en krasch när jag försökte byta karta mitt i spelet. Nej, du sprang förbi stigen. Ja, där. Oj, den var osynlig. Ja. Ja, vad är den? Jag ser den inte ens fortfarande. Är det här stigen? Den är här någonstans. Jag går ju tydligen på den. Vänta, den blir tydligare längre in kanske. Men alltså, jag går på stigen. Det är inte ens en stig. Ja, där är du. Jag ska kolla kartan. Ja, men den blir tydligare längre in, tror jag. Jag hoppas det. Herregud. Ska vi ta en koll på bara på kartan var vi är någonstans? Ja, du ser, vi har gått en bit från stugan där upp hit. Det tar sin lilla tid. Du går inte alls på stigen. Gå 5 meter åt höger. Jaha, där. Jag går ju på stigen. Jag går ju på stigen. Nu ska vi hitta en korsning här. Nu ska vi gå till höger. Ja, The Swedish Viking skriver faktiskt en jättebra sak som jag håller med om. Skriver, waypoint suger i det här spelet. Ja, waypoints är helt meningslösa. Jo, de är bra till en grej. Om du siktar på något med kikaren och spottar det med E, då får du upp en waypoint som visar vad djuret är just då. Ja. Det är bra om man skjuter på långt håll, för ibland så springer man ju dit och sen kommer man inte ihåg vad djuret var någonstans. Ja. Men i övrigt, navigering helt värdelöst. Nej, det, och just det att man inte kan se waypointen förrän inom 100 meter är fullkomligt värdelöst. Att jag blir ibland att jag sätter så här, hur långt är det till det där? Ja, men då sätter jag waypointen 100 meter ifrån dit jag ska, så jag siktar på den hela tiden. Men det hade varit skönare om den bara kunde sitta någonstans i fjärran, eller halvvägs i alla fall, så jag fick en punkt att sikta på. Men, ja, jag vet inte riktigt vad poängen ska vara som den är nu. Är det värt att köpa det under Arvid Lindqvist? Det är ju helt upp till dig, Arvid. Alltså, du får... Ja, vad fan, det kostar 300 spänn och det kommer ju... Alltså, jag har ju fått ut valuta för pengarna redan nu. Jag har ju spelat 30 timmar sedan release liksom. Mm. Och det kommer komma DLC, det kommer... Ja, det kommer fixas till de grövsta buggarna först och främst. Men sen kommer du börja jobba på DLC förutsatt att det har sålt bra, och jag tror att det har gjort det. För det är betydligt mer aktivitet i forumen än vad det är i Hunter Classic-forumen. Vad är det med min karta i mobilen? Min visar att det är en flod här. Ja, det är något konstigt med min också. Jag tittar inte på den, jag brukar inte göra det. Ja, nej. Då slutar jag med det också. Nej, så att, jag tror att, tycker inte att du kanske ska basera ditt köp bara på vad vi springer omkring och joxar med här. För att, som just sagt, nu springer vi bara runt och fjantar oss. Ja, och multiplayer-upplevelsen är annorlunda mot singleplayer-upplevelsen, helt klart. Så titta på min första stream om du vill, och sen så kommer jag, Mats och jag kommer säkert göra fler, jag kommer göra fler också. Det kan väl hända. Ja, det här. Jag hoppas också att de uppdaterar det så pass att, alltså det är lite synd att det inte går att använda till exempel OBS med det här spelet.
Det hade blivit lättare att streama mer än vad det är nu. För att jag kan inte få det så som jag vill när jag blir tvungen att använda GeForce Experience och Nvidias kodning än vad jag... Alltså jag har inte kontroll över sändningen. Jag kan inte få in... Så att jag önskar det. Där är ett tornskär till vänster. Va? Ja, vi kommer dit. Det är uppe på kullen här borta. Ja, där borta är. Ja, nej men jag ska säga om man ska köpa eller inte. Men om man uppskattar ett spel som är ganska långsamt tempo men extremt stämningsfullt, liksom inlevelsefullt, och där man liksom långsamt bygger upp sin karaktär, så kan man väl säga egentligen. Man bygger ju skills och perks och allt vad det heter. Mm. Och sakta samla ihop pengar för att köpa nya vapen och sådär. Man kan störa sig lite på kurvan, om man säger. Ja, för att det känns som att det är... Att så här, någon anledning så kostar de olika doftsprayerna, eller kostar, de har olika levelkrav. Ja. Och det är ju helt idiotiskt. Det är befängt alltså. Ja, och det, just det här med sikten och allting, det känns som att det är lite, det är som du säger, förbrant kurva på allting just nu. Ja, alltså jag skulle gärna se att det fanns såna här grejer som var nästan ouppnåeliga, typ gevär som krävde så här 20 000 i rifle score, som det, ja, det tror jag finns. Mm. Men det vore ju kul om det fanns lite liksom jag ska säga, lite lättare backe i början, så att man låste upp en massa roliga grejer i början och sen kanske man lite mer grindande, men... Ja, och det behöver inte vara jättemycket. Det kan vara lite snabbare till pilarna eller så här, för det, grejen var den att jag köpte pilbåge för att jag fick ett uppdrag som handlade om pilbåge. Och la alla pengar på den, men hade inte råd med pilar direkt. Nej, det är lite dumt. Det är ganska jättedumt. Där, kolla. Vackert. Sådana grejer går väl förstås att fixa. Men jag förstår ju hur de har tänkt där. Att liksom hardcore-spelarna kommer ju att låsa upp allting på en vecka om de gör det för lätt. Ja, absolut. Men för ett spel som riktar sig så mycket till folk som inte är så här frälsta på The Hunter Classic redan, så borde de väl kanske vara lite snällare. Ja, men en liten rivstart. Sen kan jag köpa att jag... Alltså, gör så att jag får så här... Okej, känna på upplevelsen inom första... Oj, kolla blöta träet här. Vad fint det är. Vadå, tänker du på hela byggnaden, eller? Ja. Det regnar in i sig. Ja, men det är fint. Så. Här är din aussichtpunkt. Aussichtpunkt. Men alltså... man säger. Shh, Mats. Nej, jag tror han skulle beskriva. Eller hon, ja. Connie, brukar ju säga någonting. Oh, this is a ja, det är nog bara single play. Jaha. Nu missar du den. Nej, men... ja, alltså det är ganska långsamt. Men om man liksom bara njuter av att glida runt ut i skogen och låtsas jaga. Vi går vidare mot den här stugan, tycker jag, så vi får någonting gjort innan vi ger oss. Ja. Påminn om att jag ska visa lite från perkträdet också innan vi, när vi kommer till stugan. Ja, men undrar om jag kan hoppa ut här. Nej, jag ska inte göra det. Linus Malm undrar, hur får jag med mina kulor som jag köpt vid huset? Du måste packa ner dem i väskan, i din inventory, i menyn. Ja, det är ytterligare en vansinnig grej i gränssnittet. Din inventory. Vi ska gå rakt österut, tror jag, om jag minns rätt. Jo, det ska vi. Så däråt. I butiken så har du två flikar, man säger. En store och en storage. Storage är det du har köpt. Och där kan du dra grejer från vänstersidan, som är ditt lager, till högersidan, som är din ryggsäck. När du sen har gjort det, så går du in i ditt inventory på någon annan ställe genom att trycka escape och gå in i inventory. Så det finns alltså två helt olika inventory-skärmar av någon jävla anledning. Där har du en stor cirkel och där väljer man vapnet. Och när man väl har valt vapnet så kan man klicka på olika ammunitioner, olika kikarsikten och sådär för att välja dem. Men de måste flyttas över till inventoryt först, och det gör man vid stugan, alltså i butiksskärmen. Ja. Under storage. Och sen när du har dem packade måste du också lägga dem på ditt vapen. Om du har köpt nya kulor mot vad du hade förut, så måste du också equippa dem i ditt ja, ditt precis, vapen. Men det var det jag pratade om på slutet. Ja, förlåt. Escape och sen inventory. Förlåt, och i den där cirkeln kan du välja ditt vapen, och när du har det uppe så till höger så kan du välja olika ammunition och sånt till det. Hur får jag bra rifle score, undrar Power Morot 1-2-3. Power Morot. Vad är det? Det är ett ganska bra namn. Du sa ju att vi hade snott alla bra namn. Ja, men vänta. Ettan, tvåan och trean förstörde det lite grann. Men annars är Power Morot är jäkligt.
Ja, det är bra. I'm a carrot with power. Ja, vad sa han? Hur får man, vad var det nu igen? Rifle score. Alla vapenpoäng är beroende på hur bra skottet är. Så att till en viss gräns är bra om det är långt håll, men inte jättemycket. Jag tror typ 100 meter är max eller något. Så det är ingen idé att hålla på att skjuta på 500 meter bara för att det är ballt. Nej. Men framförallt så gäller det liksom placera skottet så att djuret dör så fort som möjligt. Så att liksom ett hjärtskott på kanske 50-100 meter får du maximal poäng. Och om du skjuter den i röven på 5 meter så får du typ ingen poäng. Och tro mig, jag har provat det. Ja, det är, nej, det talar av erfarenhet. Alltså den här tornen. Jag vet inte, de måste göra någonting. Det jag vet är styrkan med tornen är att djuren inte känner din doft när du sitter i de här. Men nej, sen inte, den döljer den. De känner den efter ett tag. Men... Alltså, är det till och med så? Ja. Men sen är det ju det att du kan använda det, spendera 2000, skjuta ett djur och få 300 spänn tillbaka och sen är det över. Mm. På ett ganska långt tag liksom. Måste du gå... ja, det är lite tråkigt faktiskt. Men som sagt, Hunting Passion, de kan ju tweaka allt det här. Jag hoppas att de gör det. Men det är lite så här, det svenska sättet att jaga på när man sitter i torn på pass. Ja, men det är ju, har ju aldrig varit liksom det hunting grejen. Det är så innan man brukar göra alltså. Efter när man har haft en vit månad så kan man sitta sig på ett litet pass och skjuta en ripa och så. Kommer en paddlande där. Så. Det får ju låta som en sexakt liksom. Och så tar man en kopp kaffe på det så. Det blir bra. Vad heter det? Vad pratar vi om? Power morot. Innan GV kom in. Rifle score och skjuta i rådjur i rumpan. Ja, alltså allt i spelet. Nu är det lite mer nedtonat än i The Hunter Classic, men allt i spelet så lönar sig. Och den här har jag låst upp, men jag har inga grejer här. Nej, för att nu låser jag upp den till mig! Ja, okej, nu fan kom de fram. Jo, allting i spelet går ju ut på att ju mer etiskt du jagar, men om du använder rätt sorts gevär eller tillräckligt kraftfullt gevär, om du skjuter i hjärtat eller lungorna så att den lider så lite som möjligt, så får du alltid mer poäng, mer pengar. Jag kan faktiskt visa om jag visar det där med store-grejen, hur man flyttar över grejer. Exakt, här ska vi se. Så om, här har vi då storen, butiken det vill säga. Och då kan jag då köpa någonting. Jag kommer ju behöva köpa lite pilar till exempel, kan jag faktiskt göra. För de nästan slut. Så då köper jag bort dig från här. Jag flyttar på mig, jag ser det i bakgrunden. Hur man tränger sig. Det är så Black Friday i jackbutiken. Så väljer jag då pilar. Boom. Och så köper jag det. Så, och sen går jag då till min storage. Och nu är ju de överlagda här för jag har pilar. Men jag kan flytta tillbaka som sådär bara. Så nu har jag dem inte med mig. Då står det storage och sen står det här backpack. Och då står det då att jag kan 20 kilo kan jag ha med mig. Tror jag att det är. Men här 10,54 och så tar jag de pilarna. Och det finns en skill som gör att du kan bära mer såklart. Ja, ska vi titta på skillträdet också. Så enkelt är det att få. Och sen så måste man hålla pilen tror jag över. Nej. Ibland går det att scrolla, ibland går det inte att scrolla på den här. Jo, men om du håller muspekaren över ikonerna så brukar det gå. Ja, fast nu går det inte det. Nej, okej. Okay. Det är buggigt och konstigt. Men... ja, jag hoppar ur där så ska du få se. Men det lustiga är att även med alla de här klagomålen, vi klagar ganska mycket. Ja, det är allmänt alltså. Med alla de här klagomålen så jag har spelat 30 timmar. Jag har spelat det här spelet alla timmar jag inte har jobbat. Den här veckan kan jag säga. Jag har gjort samma sak. Det var det så här, komma hem och så bara, jag är så trött jag vill. Och det var liksom ingenting på TV eller någonting. Och så bara, men jag tar lite Hunter. För att det är inte stressigt. Jag går, det är som att ta en skogspromenad utan att gå ut. Det är samma som, gillar man Farming Sim så det är samma grej där liksom. Det är rofyllt liksom. Man går runt och gör en grej. I lugn och ro, ingen stress liksom. Du kan inte förlora om inte en björn river i alldeles förstås. Men... nej, exakt. Här har vi då inventory där man då måste ta vapnet och sen när man klickar på vapnet så måste du välja siktet och rätt vilken ammo du ska ha för att få mer av det. Men det där kan du kunna. Ja, klicka. Det är helt bananas att det är två olika inventory-system. Men, det, ja. Men när man väljer vapnet där så kan du ju se kulorna där. Eller kulor. Patroner menar jag. Ja. Om du har två olika, det har väl du? Ja, det har jag. Så kan du klicka på en för att välja köp patroner till exempel som gör lite mer skada men inte penetrerar lika bra. Precis. Så det är gratispatroner. Det är de som står noll på i butiken. Det betyder inte att man köper noll, det betyder att de kostar noll. Ja. Vilket kunde ha gjorts lite tydligare kanske. Ja, där är gratis om du tittar på min skärm nu, du som tittar på YouTube. Och sen där är de som jag har köpt och det är de jag använder för de är
otroligt mycket mer dödliga än vad de andra är. Men då ska vi se, här har vi skill. Så här får man då skill points i takt med att man levlar. Vilka är du för level förresten? 8, vad är du? 13. Oj. Jag sa ju det, varje baken timme. Ja. Så här, så då har jag levlat då så att jag kan få directional tracking bli bättre till exempel. Jag har lagt alla mina tre första där och sen har jag lagt min fjärde poäng uppe på track knowledge. Jag har gjort exakt likadant. Sen har jag connected dots bara för att de var roliga. Men jag har 2 i track knowledge så jag ser, när jag hittar en blodfläck så ser jag liksom ungefär hur illa djuret mår liksom. Mm. Och det här är då att man kan få bli mer svårare att se när det är dimmigt till exempel eller regnigt, och där har med hälsa att göra. Men det finns en del att göra, och sen så har vi en del att lära. Ambusher skills förresten. Ambusher skills. Nej, vilken är det? Klickar ner till vänster på ambusher. Det är ett helt nytt skillträd där som jag kom på när jag var typ level 8. På ambush? Var då någonstans? Ner till vänster, stalker ambusher står det. Va? Hade ingen aning om. Finns ett skillträd till. Nej, men vad fan? Men hur otydligt? Det där ser inte ut som någonting man kan klicka på. Nej, jag vet. Det är, som sagt, gränssnittet behöver ganska mycket jobb. Snälla rara. Och vad är det här då? Increases the number of users per canister. Jaha. Ja, det fast så... det här gör inte så mycket, för de här känns inte lika användbara. Men det är väl lite annan jaktstil kanske. Ja, absolut. Men och betyder det på perksen också? Ja, det ja, är det ju. Gå in på perks. Nej, men snälla rara. Det finns en för varje vapengrupp. Och archery är ganska användbar grej. Ja, men hade jag hittat den hade jag ju tagit den. Men jag har faktiskt inte gjort någon av archery. Jag har en på den första. Och 3 på breath control. Det är jätteanvändbart faktiskt. Även med pilbågen tror jag. Ja, jaha, är det så? Ja, jag har 2 stycken så på muscle memory. Ja. Och sen en på steady hands. Steady hands är jättebra och breath control är jättebra. De andra vi har inte använt än, men vi får se. Ja. Men då ser du också, du som tittar, att det finns en anledning till att gå upp i level. Jag kan också visa hur svårt det är att hitta sin egna gubbe. Ja, det är inte lätt. Alltså, du hittar mycket information där också. Ja, här. Codex ska man gå på. Ska man ta bort det här bara så att du ser. Och så hunter. Och där är mitt profile card. Det är först där. Och jag har bara se. 1000 XP kvar till level 14. Oj, jag har bara 200 kvar till. Så jag behöver bara ut och skjuta någonting så är jag done. Ja. Nästa level. Ja, men... och sen om du går ner till tutorial log så har du ju allt som de någonsin har sagt till dig i spelet. Ja. Här finns det ganska mycket som är bra att veta. Som kameran hade jag ingen aning om hur man kunde ta upp innan jag hittade allt det här. Jag bara så här, var får man fram den? Här står jäkligt mycket grejer som är bra att veta. Även beskrivningen i butiken är riktigt bra. De beskriver ju exakt hur allting funkar om man besöker som jag läser om. Men så det ligger medaljer och mynt och sånt där i skogen alltså? Mm. Ska se om det står något om det här. Collectibles, har du dem? Ja. There are 2 types of collectibles that you can find in the reserves. Artifacts and sheds. Collectibles give you an XP reward when found. You can view how many collectibles are in a subregion through its codex entry. Ja. Ja. Så att det är, ja, så man får då, så de ligger bara. Har du hittat några sådana här? Ja, jag har hittat ett par små horn. Jag hittade dem runt stugor i skogen. Och någon fanns vid en riktig stuga också. Och så har jag hittat någon liten bältespänn eller något också. Mm. Men inga, jag vill hitta sådana här nazisthjälmar och grejer, men nu har jag inte hittat någon. Ja, det vill jag också göra. Nej, men den här är, även om den är väldigt klankig, så var det väldigt roligt att hitta faktiskt också Central Europe, och så tar man, nej inte den, skitsamma, Wildlife, och hitta alla djur som finns här. Det röstar är att det går inte att klicka på artifacts om man går in på region. Va? Nej, det går inte, för att jag inte hittat några, gissar jag. Nej, men jag har ju hittat, så jag kan inte klicka på den i alla fall. Nej, men det kan du ha. Ja. Oj, det är ju Dock under Pacific Northwest. Just det, han är här. Ja. Där är han. Mm, mm, mm. Nej, men alltså det, som man ser här, gränssnittet är ju inte ultimat. Nej. Men gick du ur nu? Nej, vadå? Left session står här hos mig. Jaha, det var inte meningen. Nej. Men det kanske är dags att avsluta ändå. Ja, men det är väl det. Det är läggdags om jag ska upp 4:30. Oj. Är det tunnelbanan som gäller? Ja, håller på att lära mig ställverket. Lära mig att trycka på rätt knappar i rätt ordning. Ooh, nice.
Nice. Men vad ska man säga? Alltså det just alla de här problemen som vi pratar om. Mm. Som vi pratar väldigt mycket om, för de stör ju liksom. Men vi pratar ändå om dem medan vi spelar spelet, för att det inte går att låta bli att spela det, för att det är så jäkla bra. Ja, det är helt klart. Jag ska faktiskt avsluta med att teleportera mig fram till Dan, så vi får avsluta med en vacker vy, tänkte jag. Nej, men jag kan bara skriva under på det rakt upp och ner. Alltså att, trots, ja, vi har kanske klagat mycket på det. Men nej, det är någonting otroligt beroendeframkallande med det här. Och just stillheten, att slippa ljud som... Alltså jag spelar ganska mycket Battlefield 1 just nu också med ett gäng polare. Men det här är ju liksom tvärt emot. Det är också skitkul, fast inte riktigt på samma sätt. Nej, exakt. Och det är så stillsamt. Och just det du har sett i den här klippet, eller den här filmen på YouTube, är inte representativt på så många... Rådjursjakten, nej, där har vi utom den biten med rådjuren, men där... du får lägga in en timestamp på den eller någonting. Ja. Men jag vila här för att jag blev utsparkad från din server. Så det var ju något gott med det onda, kan man säga. Men singleplayer-upplevelsen är verkligen givande. Jag tycker att det är otroligt mysigt att promenera omkring i det här. Och så här varva ner med att promenera långt, skjuta ett djur och sen bara uppleva den här fantastiska virtuella världen de har gjort. För den är otrolig. Ja, det är ett fantastiskt spel för folk som jag gillar att samla pluppar. Det finns ju massa grejer att upptäcka. Även om kanske lite långt isär. Och spel, folk som inte har så jäkla bråttom. Ja, om du känner att så här, nej, Call of Duty har jag tröttnat på för att det ska gå så här boom, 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 boom. Jag behöver inte ha liksom en kattunge inkörd i facet var tredje sekund. Jag tar det gärna lite mer långsamt. Kattunge, vilket Call of Duty spelar du? Ja, nej, men det finns säkert en kattunge där. Någonstans gömd i det. Det gör det nog. Nej, men om du är som jag som kunde sitta ner och titta på... Eller så här, om du är som jag som köper en Blu-ray där man har åkt Circle Line i London och man får se det ur förarens perspektiv och kan sätta mig ner och titta på den. Slow TV. Jag vet inte om någon är som du, Christian. Nej, det är mycket möjligt. Inte det avseendet. Nej. Men om du tycker om när det kan gå lite långsammare så där, då är det här ett bra spel. För jag repeterar det du säger, Mats. För det vi har sagt och klagat på finns där, men det är också... ett bra men det är spel. Inte tillräckligt mycket fel på det för att det ska liksom förstöra det härliga liksom. Nej, absolut inte. Men vad gött att få köra lite Hunter med det, även om det var en spännande start med bisonattacker och pilar överallt. Så får väl helt enkelt, om och när vi kör en Nordamerika stream så får vi väl jaga lite mer sansat som vi brukar göra. Ja, men det är kanske en tanke i det, va? Och då hoppas jag också faktiskt när de patchar det här, eller ju längre fram vi kommer, att de gör lite mer kooperativa utmaningar. För just nu är det mest bara tävling, att vem ska jaga flest saker först. Det är ju inte så kul. Det roliga är ju att smyga runt och samarbeta liksom. Ja, och jag skulle tycka det var väldigt roligt om du skriker liksom att ja, men jag ser en räv där borta. Om du spottar den, jag får se den och så jagar eller lyckas skjuta den. Om vi samarbetar på det sättet och liksom får någon extra XP-boost. Det är det jag tycker är kul. Det är därför jag önskar man kunde utforska tillsammans. Ja. Men det går ju tyvärr inte. Vi hoppas att det kommer dit, men... Oj, du kickar mig så hårt från servern så att jag tappar mitt gevär. Jag kan inte skjuta grejer längre. Ja, like a boss. Tack så hemskt mycket, Mats, för att du hängde med mig ikväll, hörru. Ja, tack för att jag fick vara med. Det är alltid lika kul här. Ja, men det är fantastiskt. Och är det så att du inte har någonting bättre för du som tittar, så kika på Simulator Söndag, våran serie vi gjorde förut. För där finns det mer Hunter om inte annat. Sen är det massa tittar ju på det här, tror att de har något bättre för sig. Nej, då kan du göra någonting bättre än att titta på det här. Men Mats, om man vill följa dig på något sätt eller höra dig, vad gör man det på nätet? Jag vet inte, jag är inte så aktiv längre på nätet. Man kan läsa PC Gamer. Händer att jag skriver på FZ, även om det var jäkligt länge sedan. Men på PC Gamers webb finns jag ju sporadiskt. Där finns du. Ja. Hörs du nördigt fortfarande, eller hinner du vara med? Ja, jag nördigt är jag med så fort jag kommer åt. Kommer väl vara med på onsdag till exempel. Ja, du ser. Då kan du, kommer du prata om det här då? Jag hoppas det. Om inte de andra kastar ut mig. Har du fått ta den pucken nu? Jag har ju pratat om Farming Sim, så det här måste ju kunna komma undan med. Ja, ta med fan. Jo då, nej, men det bästa sättet att få tag på mig är väl egentligen att mejla mig på min nördigt adress i sådana fall, mats@nordit.nu. Det där var ju, nu kommer du få massor med frågor om
Jag har en kanin som heter Leif i spelet. Hur får den mat? Lyckat, då kommer jag låtsas att jag inte har kollat mejlen. Men nej, för det är där jag är mest aktiv, om man säger så. Och som sagt, nördigt PC-gamer. Och så kanske det blir något mer jakt här. Man vet. Sen har jag ju ett jobb att sköta nu för tiden, så jag har inte tid att hänga på sociala medier så mycket längre. Nej, men du kör ju, du håller ju på med tunnelbana, det är ju respekt. Ja, det hoppas jag. Ja, definitivt. Men tack så mycket, Mats. Och ni som var, alla som var live, tack så mycket för att ni hängde med oss. Tittade du i efterhand på YouTube, tack så mycket för det. Det finns andra Hunter-videos, det finns en spellista med The Hunter på min kanal här om du vill se mer utav det. Och där finns mina och Mats gamla också för den delen, där vi har gått omkring och kanske varit lite mer realistiska. Inte ska jag säga, något klokare överhuvudtaget. Det kommer aldrig att ske, men nej, klokare än vad? Ja, det finns något så här, ett par skor i en skål med gröt har mer vettigt att säga än vad vi har ibland, men det är ändå. Men de har inte lika kul. Nej, det har de inte. De har, åh, jag har gröt i tårna. Det är så de funkar. Yeah. Men annars så kom ihåg att ta hand om dig, sprid nätkärlek, för den här världen är lite skev, så det viktigaste är att vara snäll. Fortsätt med det. Tack så mycket för att du tittade, och så hoppas jag att vi och tack moderatorerna också för att ni håller koll på saker och ting. Jag har sett att ni har jobbat som, jag vet inte, skottspolar kan man vara, jag vet inte, skitsamma. Ni har jobbat som, ja, bara den. Så tack för det. Och så hoppas jag vi ses i en video framöver. Tjong och adjö.